Ja, då är vi live. Tjena på er allihopa. Vad roligt att se så många i chatten redan inne. 100 persa sa. Jag hoppas väl att vi kan slå rekord idag. Eh, och jag tyckte att det var en rolig eh, kommentar här från Urban. Har ni rekordhög summa på era ISKs nu? Ja, jag hoppas att ni har det hela jäkla gänget. Eh, och eh, börsen stänger ju precis nu faktiskt. Så vi kan väl ta oss ett litet kik här nu. 1,6 procent upp blev det till slut. Och det kom ju räntebesked igår från USA. Och ja det är ju ett ganska givet mönster när jag kör live på mina torsdagar här. Att det har blivit ett räntesked samma dag eller dagen innan. Som gör att det blir stora svängningar. Så det är ju väldigt roligt. Och det blev ju ingen ränteökning eller sänkning. Men marknaden såg det positivt. Så därför har vi sett lite rally upp i eh, Sverige idag. Och även i USA. Eh, är upp. Och har fortsatt uppåt nu då. Så det är roligt. Hallå på dig. Hallå tjena Nils. Härliga miljöer. Trading, investeringar. Tar det till vyer som vore bra för sett. <laughs> Vad är rekordet? Ja det är en bra fråga. Blått idag skriver Kapten Panna. Zoologic, och Kvällmackan, hallå på dig Zoologic. Fan vad du ser bra ut, tack. Det gjorde jag inte i morse. Men jag gick till frisören och unnad med en klippning idag med. Så det brukar ju vara en kille som håller koll på, eller tjej, jag vet inte, att jag har klippt mig. Så vi får se ifall han dyker upp idag och säger det med. Men det är ljuset vet du. ljuset och kameran, det är det. Det är som smink vet du, för oss. Tänkte man kunde trilla in här när man skriver hemtänta, Ja men det låter ju som en alldeles utmärkt idé Gordon. Du får skriva om du har någon fråga om din hemtänta, Kanske vi kan hjälpa dig. <laughs> Tjaba tjena, hallå. Awesome. Och där fick vi en sub ifrån Ali 163. Tjena Andreas, hallå mannen. Ja, vad roligt. Ja, berätta gärna i chatten hur det går för er. Har ni all time high i portföljen eller vad är det? För att nu är ju börsen på all time high och det är ju extra kul för oss allihop. Vi vill ju tjäna pengar såklart. Frågan är, kommer det fortsätta upp eller kommer det att vända ner? Ja, min teori eller någonting som man brukar säga det är ju att all time high föder all time high. Så att när vi ser all time high så ska man inte vara alltför snabb på säljknappen. Om det inte är så att man behöver pengarna så klart Då är det ju kanske klokt att ta hem lite vinst såklart. Men awesome. vi vet aldrig hur det kommer bli sen. Och vi fick en sub till där. Staffan Larsson, tack så mycket för det. Så det är bara mata på med frågor idag. Och surra. Och ja, jag ser mycket ATH i chatten. så vi dra på en liten partylåt här vi måste ju fira lite mm, mm. <laughs> all time high från Urban yes Niklas säger ge mig ett A, ge mig ett T ge mig ett H vad blir det? ATH, ja kul upp och upp skriver ekmedia vad roligt uh, ingen väst men passar bra med blå tröja och fin klivning. precis tack så mycket Kent <laughs> det har inte blivit någon väst än men eh, jag ska lösa det jag ska försöka jag har varit i kontakt med min merch snubbe så att eh, det borde vi ordna all time high alltid en köpsignal skriver urban kul 7,29% i år skriver vi in roligt skönt att höra snyggt nej men vad säger ni då ska vi hoppa in och kolla lite på, på lite på lite aktier jag fick en fråga här från Filip Lundgren tycker du om att bli medlem hos aktiespararna för att lära sig mer. Alltså om du vill nätverka och lära dig mer så absolut kan det vara värt en investering. Men jag är inte det. Jag är inte medlem. Bröt precis vodkanivån på 40 procent. Ja, snyggt. Riktigt fint. Kapten Panna 8,04. Upp 10. Skriver Next gen Gustav 8,5. Ska vi flasha min portfölj då? <laughs> får ni skratta åt mig? <laughs> eh, jag är upp 5,5 procent i eh, bolagsportföljen. Och eh, får vi se vad dagen slu slutade på 1,9 då. Så vad blir det då? Quick math plus 1,9. 7,4 borde jag vara då. Ja, så helt okej okay ändå. Eh, vi ska se. Aktier går ner lika mycket som utdelning på X-dagen. Därför har Handelsbanken gått ner 10% idag. men stämmer. Jag vet inte om det var någon som frågade det men det stämmer bra. Så den har ju i princip gått upp då. Med tanke på vad de delar ut tror jag. Vi kan väl kika lite snabbt. SHBA gick ner 11,90. Delade ut 13 kronor. Ja, så den har ju typ gått upp en krona kan man väl säga egentligen då. 18 procent sedan årsskiftet skriver Render. Och Blanco 8,88 Snyggt där. Fint. Nu är vi snart upp i 200 pers redan. Klockan är bara 17.30. Så att det, ja, det vankas nästan titta rekord idag. Eller vad säger ni? Har du fått något cash för aktielån på den där KFN skriver Generalis. men det har jag. Eh, vi kan kolla. Ska vi se ifall jag hittar något gosigt här. Här utbetalning aktielån 1,90. Eh, jag har fått in hela 56 kronor i aktielån på den här depån. Så ja, det räcker ju till kortaget i alla fall. Så det är fint. Kortsiktigt, säg några månader. Eh, säger ingenting om man har gjort något bra eller dåligt. Tiden avgör och på kort tid kan allt hända. Ja, men så är det ju helt klart. Här har vi Perra ju. Per Ekbjörn. Kära gode tränare. 11,4 procent upp i år på svenska portföljen. Börsen går som en häst nu. Ja, <laughs> ah, grymt. Jag har ju lovat Perra. Jag ska hosa din, eh, din MM Sports-kod. Så det är bara att skriva den i, i, i chatten så kan jag dela den på skärmen. Han har ju en fin rabatt som vi alla kan nyttja idag. Ifall man vill köpa lite gains-pulver. <laughs> Lyckats klocka in 17,4 i år. Stor förtjänst till Celsius som haft det kanon nu på senaste. Shit vad nice. Jag har ju kikat på Celsius bra länge faktiskt. Eh, och eh, haft den i bevakning då. Eh, och det, är bara, det bara fortsätter upp. Jag fattar inte. Det, det tar aldrig stopp. <laughs> Extrem tillväxt här. Ja, det här är det roligt. Eh, så stort grattis till den förtjänsten. Jag kommer säkert fortsätta ha den på bevakningslistan och, <laughs> och missa uppgången. Har du några tips för att följa OMXS30 och andra index i sin personliga värdepappersutveckling? Eh, ja men alltså, jag skulle väl säga om du vill följa OMXS30 så är det lättaste egentligen att köra Avanza Zero bara. För den följer ju OMXS30. Så om vi kollar OMXS30 inklusive utdelning så ser vi här att de går i princip i linje. Då. Så, så det är väl det absolut lättaste för att följa OMXS30. Att bara köra Avanza Zero. Tycker du man ska köpa aktier på AF-kontot om man har evighetshorisont? Oh, superchat från Nils Björk. Jag ska bara svara på den här frågan då. Jag, tycker, jag har faktiskt börjat köpa lite aktier på AF-kontot. Men de mer, alltså de mer liksom riskabla aktierna som inte har utdelning och sådär. Så, där. så att, jag tycker inte att det är några konstigheter om man vet hur man gör, hur man deklarerar och så. Så absolut kör hårt. Men jag tycker ändå för smidighetens skull att det är skönast på ISK. Utdelningar är skattefritt. Nästa år så får vi 300 000 kronor i skattefritt på ISK. Om det går igenom men det kommer det väl förhoppningsvis göra. Så, att, ja. så jag kommer fortsätta köpa men jag handlar lite grann på AF faktiskt. Henrik skulle du kunna tipsa om 3-4? Nej, förlåt nu missade jag ju superchatten. Här. Jag måste ta den först från Nils Björk. Sen ska jag ta dig Henrik. Tack för ditt jobb. Dina videos gjorde mig intresserad av börsen. Är 18 så blir förhoppningsvis en hygglig pension när den tiden kommer. Plus 3 idag. Nils fucking Björk. Vilken legend alltså. Du får en sån här. Kung Nils alltså. Och stort tack för superchatten. 65 riksdaler. Det kommer väl bli typ 30-40 spänn efter skatt och avgifter. Så det tackar jag för. Det kommer bli en fin sportlunch här. Så det uppskattar jag. Men vad roligt och det absolut viktigaste Nils det är ju att jag har inspirerat dig till att investera på börsen. För om 10-20 år så kommer du absolut inte ångra dig och då hoppas jag att du tackar mig igen. <laughs> för eh, det kommer komma fler all time highs och du kommer ha ännu mer pengar i framtiden. Så riktigt magiskt att höra. Så Henrik, 3-4 fonder för att starta upp ett eh, barnsparande. Och jag ser att det rasslar in frågor här nu. Som sagt vi är 250 pers redan som kollar på mig. Herre Jesus Christ. Ja, eh, den här guiden. Jag lägger den länk till den i chatten Henrik. Och sen så ska jag försöka att tagga dig eh, där. Eh, och kolla på den guiden. Och sen så även då den här videon som jag har. Här nedanför så har jag rekommenderat ett par fonder som funkar perfekt för barnsparande. Och då är det ju så att över 18 års sikt så vill du ha aktiefonder och helst låga avgifter. Och för mig så räcker det med de här två faktiskt. Avanza och Länsförsäkringar Global Index. Eller till exempel Spiltan Aktiefond Investmentbolag. Eh, kör du Nordnet så Nordnet Indexfond Sverige och Nordnet Teknologifonden till exempel. Eh, som jag faktiskt har på eh, mitt konto här. Eh, den här är jag ett stort fan av om man gillar teknik då. Så absolut. Så kika in på den här guiden som jag har här. Och så hittar du jätte, jättebra tips. Och videon kan jag rekommendera också. För att lära dig mer om ifall du ska spara i ditt egna namn eller i barnets namn. Då ska vi se. Ja det är som sagt rasslar in frågor och jag försöker att hinna med allt. Men jag, vill man ha svar på en fråga så här snabbt liksom, så gör man som Nils. Då lägger man en superchat. Jag tror det är en 10 eller 20 lapp eller någonting. Och då dyker den upp på skärmen så prioriterar jag den. Hur lånar du ut aktier på Avanza? Har du en kapitalförsäkring så kan du göra det. Och ni i chatten, om jag inte hinner svara så kan ju ni hjälpa till att svara också på frågorna som dyker upp då. Eh, boom! Theo Lundgren blev precis medlem. Stort tack för det. Eh, du kommer att eh, ha tillgång till mina köp och sälj i realtid. Och kunna skriva frågor till mig. Eh, på Discord så får du också tillgång till VIP-rummet. Så välkommen in där. Eh, se till att koppla ditt Discord-konto till YouTube-kontot. Så kommer det öppna sig i två gömdar eller ett gömt rum. Eh, vi vill se den privata portföljen också skriver Johan. Ja. Eh, privata portföljen hittar du eh, på mina investeringar här. Jag brukar inte dela den live eftersom att jag inte... Äh, jag, har, jag flashar inte kronorna där, där helt enkelt. Eh, därför att jag vill ha lite privacy. <laughs> Men den ser ut ungefär så här. Eh, jag lägger en länk till den i chatten med så kan man hoppa in där. Då. Eh, och den var väl upp typ 13 000 idag eh, har jag för mig. Eh, så eh, lite mer pengar i den portföljen än vad jag har här i bolagsportföljen då. Eh, lalalala, vad har vi här då? Äntligen har jag plockat in live, vad kul, kul att höra, roligt. Staffan Larsson jag är upp ungefär som du 5% ryggt, sålde av mina Handelsbanken idag i tron att jag skulle få behålla utdelningen. Ja, men du kommer få utdelningen eftersom du har ägt den över X-dagen. Vad är aktielån? Aktielån betyder att Avanza lånar ut mina aktier till blankare och då får jag ränta på pengarna. Baris fråga här, eh, vad tycker du om Niber är det köpläge? Ja, jag vet att det var ju en ekmedia i början på streamen som skrev att Nibe kommer fortsätta ner. Och eh, jag har ju sagt det tidigare att ja, men värderingen börjar ju se intressant ut i Nibe Men man får ju tänka på att det verkar inte gå så bra för värmepumpar just nu. Eh, och med det sagt så skulle jag inte köpa en utan jag kanske skulle ha den på bevakningslistan. Är man sugen så kan man hoppa in med en liten bevakningspost. Men jag hade inte gått in tungt i Nibe just nu. Som det ser ut så är ju trenden är ju fallande. Eh, och jag har ju varit med på många sådana här case där man har suttit kvar för länge. Eh, det kan säkert bli bra på tio års sikt. Eh, men om det är så att man eh, förväntar sig att det ska vända upp så tror jag inte att det kommer hända inom kort tid. Eh, eh, så jag hade nog avvaktat lite kanske i dagsläget. Tips för nybörjare, vilka fonder är bäst tack? Ja men precis de som jag pratade om tidigare på barnsparande så är väl de här fonderna de jag skulle rekommendera. Men annars så kan du också hoppa in på till exempel min fonderna Spara Cash. Om du söker på bästa fonderna Spara Cash så har jag två stycken jättebra videos som går igenom det här med vilka fonder du ska välja som är bra för dig då. Så kolla länkarna där eller kolla på videosarna eller på hemsidan så Så kommer du få svar på din fråga. Portföljen går bra, 20 den här vecka, till i snyggt. Vad e jäklar det rasslar på med frågor. Tecknade du kanel i börsnoteringen? Nej, det gjorde jag inte. E jag vet att det var sista dag igår tror jag på kanel. Och det är många som har tecknat den och jag tror att eftersom det är så många som tecknar kanel så kommer man få så väldigt lite tilldelning. Och av den anledningen så avvaktade jag. Det kan säkert bli en fin teckna men jag softar lite. Jag har inte hunnit läsa på om det. Gammal medlem som är tillbaks, kung Theo. Välkommen tillbaks och tack foton. vad kostar att bli medlem? Det kostar, eh, vad är det? Vad är det? Ja, det kanske Theo kan svara på. Jag tror det kostar typ 40 spänn eller någonting på Youtube och 50 spänn på Patreon. Eh, kanske en tia till eller någonting för att Youtube tar lite avgifter. Eh, så Så är det med det. 39 kronor, 36 typ skriver de. Bra, tack. Sjukt sugen på att köpa Evo tankar skriver Blanco. Ja, det är förståeligt efter årets uppgång. Jag köpte en liten slatt här i bolagsportföljen men Evo är typ mitt största innehav i privata portföljen i dagsläget. Bredvid Investor och Castellum. Jag tycker väl att runt tusenlappen är den väldigt ja, rimligt liksom, prissatt. Just nu så börjar den komma sticka iväg lite men det verkar ju som att det går bra när vi tittar på amerikanska siffrorna för iGaming och sånt. Så att, vem vet, fortsätter börsen takta på så kan den säkert fortsätta upp. Jag tycker inte att den är alltså, superdyr men jag tycker heller inte att den är superbillig i dagsläget. Då. Den stora tillväxtpotentialen i Evolution är ju nu USA då. Framöver. Så för som det har sett ut senaste tiden så har ju som vi kan se här då. Det här är ju då hur mycket det har vuxit. Evolution i omsättning i procent. Så ser vi att de har ju saktat ner tillväxten och det är inte så konstigt när de är så stora nu liksom. Så det är väl det som gör att Multiplen inte förtjänar att vara samma som förr. Då. Men det, jag tror att Evolution kommer att vara ett bra bolag även om, om fem år och en bra aktie. Eh, Gustav frågar, hur tycker du man ska fördela mellan sparkonto och ISK? Ja, det är väl lite eh, frågeställningen som jag gjorde i, i buffertvideon eh, Och eh, försök att hålla dig till en fast summa. Som du vill ha på sparkontot. Att du har en, en specifik summa som du vill ha i buffert. Eh, och sen så överskrider du den så investerar du det på ISK-kontot. Eh, men det är svårt. Eh, jag försöker hålla mig till kanske två, tre månadsutgifter. Och sen när jag vet att jag, ska ha, jag behöver mer pengar i framtiden. Då eh, bunkrar jag upp med lite extra. Liksom. Eh, så ja, det är jättesvårt att svara på. Men all, i alla fall har jag ju majoritet på ISK såklart. Eh, det byggs ju inget för tillfället så jag antar bolag som Nibo och Nubia är drabbade. Ja, jag håller med dig om det. Teo frågar här, vad tycks om Scandic? Eh, plus 84% på ett år, ja. Eh, jag vet faktiskt inte riktigt vad jag känner om Scandic efter den här uppgången. Jag Tyckte jag kände här efter covid. Liksom när covid tog slut och sånt. Då började man känna av här lite att. Ja men. Vi, vi var på hotell själva och typ alla hotell fyllda och liksom. Det är mycket folk som, som gillar att njuta lite hemma. Istället för att resa kanske. Men det kanske är en sån trend som fortsätter. När det är lite så här halv låg konja liksom. Så ja, men jag, jag tar det lite försiktigt med, med Scandic i alla fall. Jag, har för dålig koll på dem i dagsläget. Då. Mm, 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 mm. Generell strategi för att bygga ett konto med fokus på utdelningar. Mm, ja, alltså jag skulle säga. Jag gjorde ju en video om utdelningsaktier. Jag vet inte om du såg den. Men det jag skulle fokusera på är utdelningstillväxt. Inte just hög direktavkastning. Har man, vill man ha hög direktavkastning så är det ju risk för att totalavkastningen blir lidande. Så jag skulle sikta på att kika på bolag som till exempel Evolution som jag nämnde. Som har en växer sin vinst och därmed också höjer sin utdelning. Så om vi tittar här på börsdata exempelvis så ser vi. Nu ska vi se vart är det den ligger nu än. Är det på aktie va? Utdelning per aktie. Kan vi få upp den här här så ser vi att de höjer sin utdelning konsekvent hela tiden löpande allt eftersom att man ökar sin vinst. Då. Eh, för det är ju liksom hållbarare än att du siktar på ett bolag som väldigt många, de fastnade ju i Intrum till exempel. Eh, de jagade Intrum just för att de hade en hög direktavkastning. Och sen så var det många som ja, försökte säga att det är inte är hållbart att ha liksom 11-12% direktavkastning eller mer. Jag vet inte vad de låg på till slut. Sen var de tvungna att dra tillbaka sin utdelning och sen faller aktien för att de är för skuldsatta. Liksom. Så sikta hellre på bolag som kanske inte har den högsta direktavkastningen eh, och som istället höjer utdelningen från år till år. Eh, så. Blir schablonskatten högre ju oftare insättningar man gör på ISK? Eh, inte ju oftare du gör men, men desto, alltså alla insättningar buntas ju ihop under året. Så att desto mer insättningar du gör desto mer ökar ju liksom skatten på ISK helt enkelt. Så är det. Jag ser att vissa företags går upp. Tjena Rai förresten. Eh, går det upp 10-15 under en vecka och sen går ner 10-15 Är den bästa strategin att köpa när den är hög och sälja när den är låg och fortsätta? Nej, <går> jag tror du menar tvärtom kanske. Att köpa när den är låg och, och sälja när den är hög. Men det kan ju också vara ett företag där det är så <går> väldigt låg, låg eh, omsättning i aktien. Så nu är ju börsen stängd då. Men om vi tittar till exempel på Intrum här nu då. Så om du kollar på den här senaste avslut så ser du omsättning och det är ju då hur mycket aktier som handlas. Om vi går in på ett annat bolag. Jag tar ett litet bolag som jag har i huvudet just nu, det är Mindark. Eh, här till exempel är det väldigt slagigt. Så här tänker man kanske så här, men här borde jag ju köpa och sen här är det bara sälja. Och sen här när den går ner så är det bara köpa och sen är det bara sälja. Det är lättare sagt än gjort. Men i den här aktien till exempel så ser vi att omsättningen bara är 23 000 kronor. Eh, och eh, Det betyder ju då att när det är låg likviditet i aktien att den inte handlar så mycket. Eh, så är det ju svårare att komma in på ett bra pris. Eh, så eh, det får man ju tänka på då. Det kan vara en sån aktie som har låg omsättning. Så kolla på omsättningen först innan du väljer att liksom hoppa in i en, en sån aktie. Då. Eh, nu ska vi se. Eh, mm -mm. Mm. Hur ser du på Handelsbanken? Eh, I somras så såg jag väldigt positivt på Handelsbanken. Och nu så är vi lite mer, ah, inte negativ, men, men mer försiktigt inställd till bank. För om du tänker så här nu, nu verkar det ju som att räntorna är på väg neråt snart. I alla fall vi förväntar oss få räntesänkningar i år. Och då kommer ju eh, marginalerna kanske sjunka på, på bolån. Eh, eller ja, de kommer tjäna mindre pengar i alla fall eh, när de har när det blir lägre ränta då. Och så, så jag skulle då avvakta lite med, med bank. Men generellt så är ju inte Handelsbanken direkt. Vad ska man säga. Överdrivet dyr eller. Så. Det är ju en fin kvalitets, kvalitetsbank. liksom. Som är väldigt försiktiga med utlåning och sånt också. Så ja, inga konstigheter att äga Handelsbanken idag. Jaha, vi måste ju faktiskt ta och eh, celebrata lite grann. Vi måste ju köra någon slags applåd där. För att vi är uppe i 285 pers som mest. Nu är vi nere på 260. Så att jag har tröttat ut några jäklar. Men eh, vi har 40 likes redan. Vilket är jäkligt uppskattat. Så jag vet inte om likes funkar faktiskt. Ifall det bidrar till någon spridning utav livestreamen. men Eh, det är alltid värt att testa. <laughs> och tycker man inte om mig så tryck på tummen ner. Helst två gånger. Ah, bra, det rasslar in lite fler. Tack så mycket för det. Eh, Elvis Abroad. Trading view eller börsdata eller båda? Ja, men jag skulle väl säga börsdata först och främst. Eh, för där har du ju mer liksom konkret fundamental analys. Och sen har du ju faktiskt trading view i börsdata här på TA-fliken. Eh, så den här är ju mer för, för teknisk analys. Eh, medans eh, de andra flikarna är ju mer för fundamental analys. Så att kombinera båda är eh, jättebra. Eh, skulle jag säga. Så här har vi ju till exempel en skön eh, där MA50 passerar MA200. Eh, så det är kanske är en tecken för vidare uppgång. Nej jag vet inte jag kan inte teknisk analys och lyssna inte på mig. Det <laughs> eh, ska vi se. Tack så mycket Liam för subscriben. Ali, tjena. Eh, tycker du AMF eller Avanza har bäst globalfond och undrar vad du tycker om Axfood. Eh, Axfood. Och där kommer en sub till. Tack. Hyss nu. Eh, ja, jag tycker att Länsförsäkringar har den som är. Alltså den är typ ganska lik Avanza som jag ska vara helt ärlig. Eh, vi kan ju jämföra och kolla. Eh, så jag är ju fan av båda de här två. Eh, men lans Global är det en del som säger har liksom bättre skatteavtal och sånt där. Jag vet inte. Som vi ser så är ju avkastningen typ ganska identisk så jag tror inte det spelar någon roll vilken du väljer. Och AMF Global har jag inte kollat på på länge faktiskt. Eh, vi kan ju lägga in den i den här jämförelsen också. AMF Aktiefond Global. Och där ser vi då att länssträckningen har gått lite bättre. Eh, 56% upp. Eh, Medan AMF har gått 53 procent upp då på tre år. Eh, så ja, eh, och där ser vi faktiskt att AMF har slagit länsförsäkringar på fem år. Så det är, jag tror att det är lite same same om jag ska vara helt ärlig. Spelar ingen roll direkt för vad du väljer. Mm. Eh, och Axfood som du nämnde, det är, han är fin. Oh, vi såg en liten spike upp här nu så, så det verkar ju som att tummarna verkar funka. Över 300 pers alltså. Shit, magiskt. <laughs> Snyggt. Leo Bergqvist, jag vet inte om du har någon koll på waystream. Jag tycker den börjar se intressant ut. Rimlig värdering för ett bolag i rätt marknad med regulatoriska medvindar kommande decennium. Vad kul att du har tagit en minipost. Jag har ju ägt waystream på tok för länge. Eller på tok för kort tid kanske. Nej, men jag köpte ju in mig här någonstans runt 2021 då. I privata portföljen. Var med hela vägen upp. Sålde inte av någonting. <laughs> Var med på vägen ner. De som har följt mig ett tag vet att det, det brukar vara så. Jag är lite för långsiktig ibland kanske. Eh, och ja, värdering. Eh, det, man ska vara helt ärlig och säga att senaste kvartalen har ju varit ja, lite av en besvikelse ändå. Eh, ja, vi ser ju i TA-fliken här nu på kvartalen då. Så har de ju oftast rasat på sina kvartalsrapporter. Eh, och om man kikar på siffrorna då så eh, ska vi se här eh, kvartal. Vi kan kolla rullande faktiskt den funkar ju. Eh, vi såg en ganska fin tillväxt här 2021-2022. 2023 så har det liksom fallit neråt. De har ju ramavtal med Telia. De har ramavtal med eh, var det Telenor de fick. Eller inte ramavtal men skriva avtal i alla fall vet jag. Och eh, sen är det ju liksom förhoppningen då att de ska kunna sälja lite fler switchar nu då. Eh, men jag tror fortfarande att marknaden är lite seg i waystream i dagsläget. Eh, så, eh, men jag ligger kvar med den lilla slatt som jag har i waystream. Eh, och eh, värderingsmässigt så är eh, det ja, inte superbilligt, inte superdyrt kanske. Eh, det beror lite på hur kommande kvartalsrapporten ser ut då. Så kommer jag nog börja räkna lite på det. Eh, vad har vi mer? Pontus! Tjena kingen! Kul att se dig! Du får en sån här. För du gillar ju att cykla. <laughs> jag såg att du hade varit iväg med Nordgren va? Snyggt! Kul! Ja roligt att se. Eh, hur fungerar sparkonto på Avanza med skatt? Det är ju 30 procent skatt på räntan då. Eh, så det är det som du... Kan tänka. Tack Oliver för subscriben. Bra, stabila, långsiktiga bolag just nu. Frågar Ruben. Ja du. Jag brukar ju kika främst på investmentbolagen. Nu har Investor faktiskt fått sig lite skit. För de handlas till en ganska låg rabatt. Men det är fortfarande en rabatt. Får man tänka. 7% substansrabatt. Och det är ju inte superbilligt. De brukar ju handlas till om vi kollar här på IB-index. Ett medel. 10% Rapporterat beräknat 12% Är väl medel då. Så mellan 10 och 20% så tycker jag väl ändå Investor är köpvärt. Och Investor är ju en sån fin nybörjaraktie som som jag tycker att man bör ha i sin portfölj. Jag tror inte det är fel att köpa Investor nu. Men hade ju inte gått all in direkt om man säger så. Ehm, men sen så annars kolla på deras underliggande bolag. Ehm, så finns det många fina. Ehm, här Atlas Copco kanske lite dyr. ABB inte koll på värdering. Men det är ju jättetrevliga bolag. Ehm, vad har vi mer? Ehm, många på OMXS30 hittar vi som är väldigt stabila och fina. Volvo har ju gått jättebra på senaste tiden. Eh, sen vet inte jag om, om värderingen är så fin. Assa Abloy bra bolag. Autoliv var jag ägt för ett tag sedan också väldigt bra bolag. Eh, ja, har vi mer? Ja, ah, nej men så kika in på dem och sen så liksom fondernas lister också har du ju då. Eh, Lindberg, jag tänker att när räntan går ner så kommer fler att ha bolån istället. Så tror det inte kommer påverka bankerna så hårt som folk tror. Ja, absolut. Det skulle kunna vara en rimlig tanke. Men sen så kanske de tjänar mindre pengar då också. Får man ju tänka då. Eftersom räntan är lägre. Så marginalen kanske krymper lite. Men nej, jag tror inte att det är en ko på isen direkt i bankerna liksom. Tjena King. Kul att se dig. Tjena på dig Robin. <laughs> Tuta. Åh, fitness Albin missade live varför är börsen upp så. Ja, men, eh, räntebesked igår i USA. Eh, eh, precis oförändrad. Och eh, det är bara så att marknaden förväntar sig väl att det ska sänkas ränta i år. Eh, så det är väl därför då. Hallå Matte. Tjena kul att se dig. Roligt. Fredrik Persson, tack till Google Tracker för att den bestämde att skärpa sig de senaste två veckorna. Kul, ja väldigt roligt. För de som är medlemmar så vet de ju också om att jag plockade faktiskt in lite mer Google Tracker precis här på, på botten. Roligt nog, tyvärr inte så mycket pengar men det var ju skönt att man fick in ett köp här i alla fall. Så, ja, är man medlem och vill veta vad jag köper och säljer så, eller? Vill man veta vad jag köper och säljer så, så kan man bli medlem på kanalen. Då får man det i realtid. Eh, så det är skönt. Eh, och det var ju lite AIHs som har eh, fått Google och eh, ralla uppåt nu då. Eh, Det ryktas ju om att de ska eh, gå ihop med Apple nämligen. Och eh, att eh, Apple kanske ska köra Gemini, deras AI, i, eh, i Iphones. Så vi får se ifall det blir någonting. Jag tror inte att det är <går> riktigt motiverat kanske den uppgången på det här ryktet. Men, ja. Och sen är det ju som vanligt massa bullshit i Google. Så. Men Google tycker jag ändå är rimligt värderad jämfört med mycket annat big tech. Oggeboy, Castellum, är det något som är värt att köpa? Eh, jag skulle väl säga att jag vet inte om det är värt att köpa just nu eh, efter den här uppgången som har varit på kort sikt. De har prisats in en hel del liksom, eh, räntesänkningar redan tycker jag väl. Eh, men eh, ja, är det så att det kommer fler räntesänkningar så kan det säkert fortsätta. Eller att det kommer fler räntesänkningar. Ifall det kommer räntesänkningar, förlåt. Det är så här när jag lajvar, då, då, då går käften i ett och jag vet inte ens vad jag säger. <laughs> Men kommer det räntesäkringar så kan det säkert fortsätta upp. Jag kommer inte köpa mer men det är för att jag är tung som fan i Castellum. Och eh, eh, så, så jag är redan för tung där. Men jag ligger kvar eh, och hoppas på ränteplätt. Och på den frågan om fastigheter frågar Simon eh, favoritbolag inom favorit fastighetssektorn. Eh, ja men jag kör ju plus fastigheter eh, månadssparar jag i. Och sen så har jag ju också en fastighetsportfölj på Kivi. Som man kan eh, följa då. Jag kan kolla, kolla in hur det har gått för den. Butik, QV-portföljer, eh, Jag kan lägga en länk till den på chatten där. Så om man vill så kan man antingen awesome. kopiera min portfölj. Tack så mycket Oscar för prenumerationen. Eh, man kan kopiera den här på, på Kiwi. Eh, då äger man aktierna eh, istället för att köpa en fond. Eh, och får utdelning och sånt där. Eller så kan man bara köpa plus fastighetsfonden som, som den här tycker jag om annars. Så det är väl lite den här som jag har kopierat då. Fast med min egna lilla fördelning. Och då är det väl de här bolagen som jag tycker är intressanta i topp. Som känns mer liksom stabila. Sagax, Balder, Castellum. Jag vet inte varför Fabege dyker upp så högt. Ja men det kan bara vara för att de har gått lite bättre. Men huvudstaden lågbelåning låg belåning. Um, och sen så om vi snackar lite mer uh, high risk då är det ju här. <laughs> jag bara en och en halv procent i SBB. Nej men jag uh, vet att det har surrats en hel del om Nivica som är ett litet fastighetsbolag på Twitter en hel del senaste tiden. Uh, och den äger jag också en liten slatt i. Ligger extremt mycket back för att jag köpte in mig uh, på tok för tidigt, typ här någonstans. <laughs> Så men, ja, men det kan nog bli fint. Får vi får se ifall räntan kommer ner också. Och right i Hur kommer det sig att du har valt att använda dig av en tracker för exponering mot Alphabet istället för aktien? Eh, jo, eh, därför att du får courtagefritt. Eh, när du köper den här. Så eh, låt säga att jag investerar över tusen kronor. Så behöver man inte betala något kortage. Och du slipper också växlingsavgifter och sånt. Som du får med aktierna. Och det räcker ju då med en tusenlapp istället för att köpa Alphabet för. Jag vet inte vad den kostar just nu då. Ja men drygt ett och ett halvt tusen. Så då kan jag snitta in mig med tusenlappar istället för att lägga in ett och sex. Och då också åka på det här kortaget Och valutaväxlingsavgiften hela, hela tiden. Så av den anledningen så, så har jag hellre trackerna. Isak är tillbaks, tjena! Kul att det är så många här, åh jäkla, 338 pers! Magiskt, ja det är nog fan, är med rekord alltså. Åh shit vad roligt, nu måste jag ha lite neon lights. Mm, mm, mm. Rekord! Ja vad roligt. Vad har vi mer då? Eh... Kent frågar. Förslag på aktier att köpa inom försvarsindustrin. Ja men det finns ju en självklar och den känner du ju till. Saab. Saab är väl den som liksom känns. Inte superdyr ändå liksom. Absolut inte superdyr. Men eh, det beror ju på då ifall de fortsätter att växa liksom. Grejen är ju att det är ju inga fonder som får köpa Saab. Eh, eller jo, vissa får. Om vi scrollar ner lite här så ser vi ett x antal fonder. Men de flesta har ju en sån stämpel att de inte får köpa vapen. Företag och sånt. Det håller på att förändras här nu. För att det är många som missar den uppgången. Så länge det är osäkert i världen då säger jag. Då är en Saab köpvärt. Men jag vågar inte. Jag vågar inte Vad finns det andra? Det finns väl Mildef Det är väl lite mer högrisk också sådär. Och sen så finns det väl. En del, ja jag vet, jag kommer inte på någon mer spontant. Chatten får hjälpa mig. <laughs> eh, ska vi se. Hur tänker du kring tillväxtbolag nu? Jag kommer ihåg back in the days då du hade till, ett flertal tillväxtbolag i din portfölj. Hur ser det ut idag? Är du lika riskvillig? Bra fråga Filip. Nej, jag har inte lika mycket tillväxt i portföljen idag. Men ja, jag, har, jag är fortfarande lika riskvillig. Och jag har tillväxtbolag i portföljen. Eh, vi kan ju hoppa in på mina investeringar och kika. Jag vet inte om den, den är inte uppdaterad på några månader men jag har inte plockat in så mycket nytt i portföljen. Eh, om vi säger då. Eh, Avanza är ju ett tillväxtcase men inte liksom lika hög risk som till exempel Sinch var back in the days. Eh, Attraction är ju ett tillväxtcase. Eh, Waystream var ett tillväxtcase men så har stannat av. Evolution är ju ett tillväxtcase. Eh, Google är ju också ett tillväxtcase egentligen. Eh, så. Men sen så, eh, ja, jag har ju definitivt liksom trappat ner på antalet liksom tillväxtbolag i portföljen. Sen några år tillbaks. Sen så på Nordnet som jag var inne på nyss. Så har jag ju kört den här fonden då. Och det är ju liksom en, en tillväxtfond. Eh, Nordnet Teknologi Index. Eh, där vi har en hel del. Visst det är ju ganska stora spelare i den här fonden. Men eh, Nvidia Broadcom, eh, AMD, ASML, eh, Salesforce. Eh, Microsoft och Apple. De är, växer ju, kommer ju inte kunna växa så snabbt längre. liksom Men eh, kommer fortsätta växa ändå. liksom så, ja. Sen så har jag en hel del fonder också som, som har tillväxtcase. Jag har inte vågat mig på att handla utländska aktier. Hur funkar det? Är det bara amerikanska man ska akta sig för eller gäller det även EU-nordiska aktier? Hur funkar det? Alltså, jag vet inte riktigt vad du menar med hur det funkar. Men för det funkar precis som att köpa svenska aktier. Det enda som du borde tänka på. Jag har ju gjort en guide om du går in på SparaCash.se och kollar utländska aktier-guiden. Så finns det här en massa matnyttig info då om, om vad du bör tänka på när du köper utländska aktier. Så jag lägger en länk till den i chatten. Och de tre absolut viktigaste sakerna som du ska tänka på det är ju liksom utländsk källskatt. Om du har aktier med utdelning. Att det är ett högre kortage och sen så att det är en valutaväxlingsavgift. Då. Så det är väl det som är viktigast, viktigast att tänka på. Valuta, väx, valuta på slaget också då. Ifall typ dollarn faller eller euron faller och så, och så. Men annars så är det inte så mycket mer att tänka på än det. Se att börsen går upp och alla är här. <laughs> ja, äntligen, äntligen. Det har varit lite tomt i senaste livesen. Några månader tillbaka så det är roligt att få se och att vi slår rekord idag är ju fantastiskt. 320 pers inne just nu och snart 100 likes det är sjukt roligt. Det borde vi ju nästan fira med lite bok giveaway i slutet också eller vad säger ni? Ja kul. Ähm, Scandinavian Astro Group skriver sympati en ny medlem också. Tack till det sympati. Ähm, Ja, jag vet att det är en del som har frågat om Astor. Jag får mig att de har gått väldigt bra på börsen. Har de inte det? Eller har det gått lite knackigt? De gick bra ett tag väl? Ja, jäklar vad bra det har gått här. Just det, precis. Det kanske var ett svar på frågan om försvarsbolag. För att Det verkar ju som att de är verksamma inom försvarsindustrin. Leverantör av produkter, tjänster och tekniska lösningar inom militärt försvar. Så det är nog det som är anledningen till den här extrema uppgången som vi har sett här. Och det jag brukar säga i sådana här bolag när vi ser sådana här grafer, what goes up has to come down at some point. Så var liksom medveten om det, att det kan snabbt vända ner. måste man tänka på. Men om vi kollar på börsdata, ser om vi hittar någonting här, Scandinavian Astor. Om vi kan kolla på kvartalsnivå kanske för de har inte funnits så länge. Eh, så klickar vi bort vinstmarginal och bruttomarginal och p tal så vi får en liten översikt här. Då ser vi lite slagig omsättning eh, och tillväxt då. 16, 22, 23, 21. Eh, ja, precis. Sen så vet jag inte om det kanske har varit lite nyheter. Så det verkar ju som att det här är ju ett sånt tillväxtcase som vi fick en fråga på innan liksom. Att eh, folk tror väl att de kommer få ganska mycket mer i försäljning eller så har de fått det. Ja precis, vi ser dotterbolag få året värd 9,8 miljoner. Eh, så det är väl det här som driver caset då. Att man tror att man kommer få en hel del mer försäljning och räkna med det. Och sen så får vi ju se i kvartalsrapporten vad det blir totalsumman liksom. Så precis. Ja, jag ser att det är jag som ligger efter i chatten. Så det är ni som har svarat på försvarscage. Piver, är ZignSec helt dött eller tror du de har chans att klättra sig tillbaka? Eh, jag vet inte, jag hoppas. Eh, eh, piver, nej. Varför söka på ditt ljus? <laughs> ja men grejen var så här. Jag köpte ju den här aktien för jäkligt länge sedan. Under håsen då. Eh, och sen så fick jag ju höra att tjänsten kanske inte var så bra som, som eh, det ryktades om. Tack så mycket. Value Town för prenumerationen. Och eh, Så jag satt med. Det här är nog min största förlust i kronor i Sainsec. <laughs> och sen sålde jag väl ut mig på ett par. Var det här någonstans fyra spänn kanske? Och discord servern på Sainsec bara skrattade åt mig och, och trodde att jag gjorde bort mig och sånt där. Och sen så har det bara fortsatt ner. Grejen är att det verkar ju inte som att de lyckas så jäkla bra på ZignSec. Och det kom ju också en ny nyemission sen på typ Vad var det 50 öre eller något sånt. Och den handlas ju nu i 40 öre liksom. Det verkar ju inte som att de... Här ska ju vara ett tillväxtcase liksom. Ett tillväxtbolag. Och kollar vi på rullande 12. Så ser vi en ganska liksom flat negativ tillväxt här till och med. Eh, och de går back eh, typ 100 miljoner per kvartal. Liksom. Eh, så här blev jag lite äh, ja, <lurad, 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 lurad eller vad man säger. Nej, men jag blev inhåsad av folk som jag läste om som ägde aktien och sånt. Och jag är bara mig själv och skylla. och eh, Jag skulle inte köpa Signsec så länge de fortsätter att bränna pengar och eh, gå back. Liksom. Så nej, det, jag tror att det är dött faktiskt. Ehm, mini -sappe. vad har du faktiskt aktiestrategi när du väljer att investera i ett företag samt tankar kring MOS? Det känns som att använda sig av MOS är en central del för att lyckas med investeringar. Ja, om man lyssnar på kvalitetsaktiepodden så går de väldigt ofta genom MOS. Vilket är då Margin of Safety. Och det handlar ju om då att räkna på ett bolag. Och sen så ha en margin of safety. Att man. Ska vi göra ett exempel på. Vad ska vi ta då? Svedbergs till exempel. Och margin of safety. Betyder ju då att man. Jag är inte jättebra på att förklara sånt här, Kvalitet är mycket bättre. Men att man, man gör en, en beräkning. På vad man tycker att företaget ska värderas till. Eller, och, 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 och därifrån så ska man ha en säkerhetsmarginal. Så om man tycker att det ska värderas upp med. Säg 40 och sen så gillar man att ha en 15 i säkerhetsmarginal där. Så tar man ju bort då 15 vilket blir då 25 uppsida. Om jag tolkar det rätt. Jag kan ha fel. Men till exempel här på börsdata så är det ju jäkligt smidigt att man kan mata in till exempel på Swedbergs här nu då, Som är ett innehav i, i min portfölj. Jag tror att de kommer växa med 5 Så. Och sen så tror jag att de kommer att ha en marginal på 10 eh, Och sen en vinstmarginal på låt säga, 5 eh, Och då så får vi ett P-tal på. Jag fattar inte hur fan det där kunde bli så. Uh, P-20. Eh, jag vet inte hur det gick ihop. Men. Eh, det är mycket siffror på skärmen nu. Och stressigt så att jag. <laughs> vet fan vi Ja, Om PE 16 då. Ja, men jag, och jag kanske tror att de ska handlas till PE 15 säger vi. Exempelvis eller någonting. Ja, jag, vet inte. jag brukar sällan göra mos. Jag är för dålig på att räkna på bolag så. Utan det jag kollar på. Jag kanske gör en sån här enkel överslag. Att jag tänker att de ska växa med 5 Till en 10 i marginal. Eh, nu sa jag ebit marginal men jag menade vinstmarginal. Eh, där. Eh, 8 ebit. Nej det kan ju inte stämma. 12 så. Eh, och sen så brukar jag kika liksom så. Ja ah, men då handlas det till P14 nu. Säger vi. Eh, men. Eh, och då tycker jag att det är billigt liksom. Typ så. Jag brukar inte göra någon mer avancerad analys än så. Eh, Svedberg är ju lite annat case eftersom att det är lite knackigt för dem. Just nu då det är bygg och renovering och sådana grejer. Då. Så är det med det. Vad har vi mer då? Du nämnde tillväxtaktier. Ser du inte att du äger Securitas? Ser inte att du äger Securitas? <laughs> Nej, jag äger inte Securitas. Securitas är lite för stort och tråkigt för min smak. Jag är inte liksom insatt i dem tillräckligt mycket så äh, nej, så är det hundra likes givet vi Malmö grymt tack, 116 ser jag nu du har inte med Klara Bo i din Kiwi fastighetsportfölj, har jag inte det jo det har jag, här det har jag, så den är med det är fina grejer vet du, fina fisken har du ansökt om tilldelning i Canell? nej, det har jag inte Kebab är, de som, är det pressade utte de sysslar med, ja nästan så ja, roligt, roligt Eh, varför stämmer inte ökningen i procent med kronor? Eh, menar du på Avanza då eller vad eh, är det du, du menar? Eh, du får förtydliga. Mimi, <laughs> bitcoin är bajs. Eh, och vad tror du om bitcoin inför halveringen? Eh, ja, jag var inne och kollade på CoinMarketCap förut. Eh, jag tror ju att bitcoin eh, eller har sagt det att jag tror att bitcoin kommer gå upp inför halveringen. då har jag sagt ganska länge nu. Och vilket den nu då har gjort. Som jag brukar säga i bitcoin. Det kommer alltid de här bullrunsen då och då. Där all time high föder nya all time high. Och nu har vi kommit över tidigare all time high. Och sen är ju frågan hur länge varar den då? Så jag skulle väl liksom säga så här. Är det så att man har gjort en fet vinst här. Ja men då kanske det är dags att plocka hem lite. Um, för, men vem vet, det, det kanske är så att det blir en liknande som det var här 2021 och att det kommer en till all time high eller så ramlar det ner. Who knows? Um, så just nu så är det lite svårt att säga faktiskt. Men jag har faktiskt tagit hem lite vinst i mina krypto. Skulle du rekommendera börsdata? Eh, ser det ut att kosta en slant? Ja, men om man har pengarna och man är insatt då tycker jag att börsdata är värt pengarna. Är du medlem i Unga Aktiesparare så får du en bra rabatt också. Och sen så blir man medlem så kan man ju hälsa ifrån mig. Nu har jag inte med mig börsdata som sponsor längre. Men, och det var för att de blev uppköpta. Men ja. de är skitbra. Och jag tycker absolut att det är värt pengarna. Om man har pengarna det vill säga. Men är du som sagt UA-medlem så kolla in rabatten som du får där då. Vad är det som gör att en aktie är tråkig Ja men om det är lite för stort, kanske lite för stabilt eller lite för eh, sådär. Jag vill ju gärna se en tydlig tillväxt uppåt eller att någonting är liksom orimligt billigt. Eh, så eh, det, det är väl det. Kan man se din portfölj på något sätt? Ja det kan du. Du kan se en eh, icke-uppdaterad variant här på mina investeringar eh, på sparkash.se. Då kan du skriva ner här och det är typ så här den ser ut. Jag har fått in lite nya bolag i portföljen nu de senaste tiden. Men annars så blir medlem på Patreon eller på YouTube. Och sen så bara be mig så lägger jag ut en uppdatering där då. Så, så är det. Varför stämmer inte ökningen i procent med kronor på Avanza? Det står på. Om du kollar här. Så finns det en liten förklaring här. Till exempel utveckling i procent och utveckling i kronor beräknas på olika sätt. Så till exempel om du har gjort insättningar eller uttag i portföljen. Så kan det vara därför som procent och kronor inte stämmer då. Till exempel. För jag kan ju ha satt in pengar när det är här på botten till exempel. Och få en väldigt stor ökning i kronor. Men att procenten kanske inte riktigt hänger med på det. Så det kan vara det. Och eller att du har gjort uttag i portföljen till exempel. Hur mycket var din största förlust? Min 175K. Det beror på hur man ser på det. Om man ser på det som missad vinst det är till exempel Sinch. Då är det nog mer än <går>, en typ 175K. Men i faktiska kronor förlust på en investering så är det väl typ 100 000 kanske. Jag tror att det var ZignSec som var den största förlusten faktiskt. Kolla Lyko på börsdata, absolut. Såg du senaste avsnittet av Avanza-podden med Sven Hagström? Ja, den har jag sett. Den var bra. Då kollar vi Lyko då. så såja. Så ja. Vad har vi kört nu? Vi har kört i drygt en timme. Det har gått fort det här alltså. Roligt att se. Det är så många som är kvar. Roligt. Ska jag fortsätta prata östgötska eller vad säger ni? Lyko, rullande 12 Eh, treårsgraf ser ut att växa på fint. Eh, hade en bra sista eller eh, ja men exakt tillväxten taktar på eh, uppåt. Eh, eller ja uppåt de växte ju snabbare förut då. Det är inte lika lätt att växa så snabbt sen. Eh, men eh, ja eh, värderingen dock eh, P60. Eh, lite eh, käftig kan jag väl tycka men eh, har, ja lönsamma nu då och vi ska se hittar vi en vinst per aktie där. Vinsttillväxten. Eh, ja. Ja men helt, helt okej okay faktiskt ändå. Ser intressant ut. Absolut. Eh, tjena allt bra, hallå Dilshad, Skönt med live när jag har lunch på jobbet. Har gött att höra. <laughs> nu. Om man inte har råd med börsdag då ska man inte hålla på med investeringar. <laughs> ja, men bra teck. Har du kollat på Bergman Breving? Kan finnas tillväxtpotential där? Kan du kika in dem? Eh, nej, jag har inte kikat på Bergman Breving. Men jag vet att eh, Kvalitetsaktiepodden brukar snacka om dem en hel del. Eh, så där ser vi att de har tappat lite i vinst per aktie. Eh, och Växer inte lika fort som innan. Det är väl lite, är det inte mer värdeplay i Bergman och Breving eller? Att det är billigt värderat har jag för mig. Ehm, och att de ska växa då kanske. Ja, jag vet inte. Jag har lite svårt för, för det här. <laughs> Tyvärr. Ehm, jag har för dålig koll på Bärman och Breving. Men jag vet att det är många som tycker att de är intressanta du simmar ur bild Kaj skulle ni säga när jag hänger så här men det är bara för att jag ska kunna se chatten jag får dra den lite närmare till mig köper du kanel imorgon nej det gör jag inte men jag kommer kolla på den absolut ska man köpa sportlunch eller kexchoklad idag ja generaliskt du har ju fått mig till eh, att gilla sportlunch mer än kexchoklad nu för att den inte smular längre så ja för att den inte smular till skillnad från kexchoklad så sportlunch 100% jag fick en superchat men jag verkar inte höra den. Så tack så mycket för det HP Simracing. Eh, Tjena kan du säga din åsikt om Coca-Cola aktien? Eh, absolut det kan jag göra. Vi kan kolla. Där, kom den. Där kom den. Tack så mycket för plinget. Eh, Coca-Cola och jag har ju alltid svårt att veta vilket eh, bolag det är man ska kolla på. Men jag antar att det är den här. Eh, K.O. Och chatten ni får gärna rätta mig om det jag har fel. Men jag för mig att det här är rätt bolag då. Coca-Cola. Men Coca-Cola är ju ett, ett så här tråkigt bolag. Som fortsätter att växa år efter år. Som tjänar bra med pengar och delar ut mycket pengar också. Som vi kollar i tioårsgrafen här på, på börsdata. Det stämmer skriver Simracing. Tack så mycket. Ja. Eh, och, och, ja men de taktar på uppåt. Och eh, sen vet jag inte vad som hände här då. Eh, jag vet inte om de har gjort om någonting. Men. Eh, handlas till P24. Eh, så det är ju liksom en kvalitetsstämpel på den värderingen. Eh, sett till att de inte växer lika. Alltså, de växer ju inte så stort. Det är ju för att det är ett så extremt stort bolag. Ehm, och du får väl en ganska bra utdelning i Coca-Cola. Ehm, kvartalsvis är det. <hör> 3% direktavkastning i Coca-Cola i dagsläget. Ehm, så ja, inga konstigheter att äga Coca-Cola om man är en sån liksom vill lägga i, i byrålådan och ehm, åh, glömma bort helt enkelt. Celsius exploderade runt sociala medier. Fick jag upp ögonen på dem då. Men missade att köpa in med tid. Vad tycker du om dem nu? Ja, det är ju en liten. Eh, vad ska man säga? Ja, konkurrent till Coca-Cola. Jag vet inte. Men eh, Celsius har ju haft en helt makalös resa. Och eh, om vi kikar på. Nu börjar rösten på här, så Jag måste dricka lite vatten snart. <laughs> och jävlar, förlåt. <laughs> Vi får nästan köra en liten applåd till hur imponerande de är. Celsius har ju haft en makalös tillväxtresa. Det här är ett tillväxtcase, absolut. Jag fattar inte hur de kan växa så snabbt alltså. Uppe nu då i 1,3 billion dollars i försäljning va? Växer 100% year over year. Ja, eh, ah, det är helt sjukt alltså. Helt sjukt. Det verkar ju som att de gör något magiskt i USA i alla fall. Eh, men värderingen, vad är den på då? PE 115. Ja det, är, ja, det är ju så ett bolag värderas när det växer så snabbt. Så kan de fortsätta växa så? Man kan ju dock inte växa 100% per år hur länge som helst. Men någonting sjukt är det ju de gör eh, och verkar ju vara i USA i alla fall. Eh, vi gick runt och slickade på Celsius här i, i, när vi var kids liksom och tänkte vad fan är det där för en energidryck och så kom ju Nocco med och revolutionerade allt och så glömde man bort Celsius liksom. Jesus Christ. Celsius har varit en riktig raket med det är sjukt. Fan vad gött. Grattis till dig. Snyggt jobbat alltså. Eh, Pepsi är bättre. <laughs> Varför har du 9300 kronor oinvesterat oh på din ISK på bolagsportföljen? Då beskattas väl med. Ja, det har du rätt i. Jag vet inte. Jag antar att det är för att jag har satt in pengar som jag liksom har glömt bort att investera. Eh, jag har haft en på tok för stor kassa och det har dragit, så att jag Men jag har börjat att investera den nu i, i lite fonder helt enkelt. Eh, sen så är det ju så att totala Totalt så gör inte eh, 9000 kronor så mycket i skillnad sett till 200 000 då. Eh, tycker jag. Eh, så att ja, men det är, du har helt klart rätt i det. Jag borde ju sätta dem i arbete. Men det är ju så när det bara fortsätter att ralla uppåt så blir man så här. Vad, vad ska jag köpa för någonting? Eh, ska jag köpa eller ska jag inte liksom? Jag har ju bunkrat upp kassa ett eh, bra tag. Eh, nu känns det ju gött att man höll kvar Castellum skriver Andreas. Jajamän, jag håller med dig. Vi hoppas att de fortsätter eh, så. Celsius har ett partnerskap med Pepsi som har gynnat tillväxten enormt. Ah, makes sense. Jag såg också en intressant nyhet om att eh, i USA så ska väl eh, Precis, Subway ska ju byta till eh, Pepsi istället för Coca-Cola. Och då, ah, då finns det ju mer tillväxtmöjligheter där ifall de slänger in Celsius på Subway i USA också. Så, ja, ah, intressant alltså. Kanske borde köpa en slatt här nu. Vad säger ni ska vi köpa aktier live i Celsius? <laughs> ja jäklar alltså. Det hade varit coolt. Jag vet inte om jag vågade. Mm, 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 mm. Payout ratio of cashflow är över 70 Ja den är sjuk alltså. Riktigt sjuk. Castellum verkar ha låg belåning. Varför säljer de fastigheter? Ja men det kan vara så. Jag vet att jag lyssnade på, på Conference callet och då så ibland så är det ju så att man säljer fastigheter som är, har lägre direktavkastning än de som har högre direktavkastning. Så om man tänker att det är fastigheter som man inte får lika bra betalt för hyresmässigt och sånt så gör man sig ju kanske av med de fastigheterna. Och istället då kanske betala av skulderna eller, eller någonting. Och de har ju sagt under 2023 i alla fall så ska de vara nettosäljare. Och ja, för att säkra upp belåningen då. Men du har ju helt rätt i det. De har ju sänkt sin belåningsgrad en hel del. Hur ofta är du inne i Wall Street Bets? Ärligt svar endast en gång per år kanske. <laughs> ja Eh, åsikter om Swedbank Robur och Globalfond A ah, är eh, ingen direkt tror jag. Eh, det är en aktivt förvaltad eh, globalfond Vi ska se hur har den jämfört sig med lands F Global Index. Den har gått lite bättre på ett år. Den har gått lite bättre på tre år. Den har gått väldigt mycket bättre på fem år. Ja men det är ju snyggt. Den har ju en ganska hög avgift men här är den ju motiverad på fem års sikt i alla fall. Eh, med tanke på då hur länge den eh, eller hur, hur bra den har presterat. Eh, så ja, den är väl ingen skam så va? Eh, Vi kan väl kolla på maximalt tid hur bra den har eh, gått. Kan vi få ett grönt streck? Kan vi få ett grönt streck? Tack ett grönt streck. Uh, Swedbank Robur Global. A. Ah. Där. Den var det va? Jajamän. Yeah, yeah, Max i malt. Då ska vi se här då. Ja ah, maximalt så har den utklassat där med. Men frågan är väl då om den kommer kunna fortsätta att göra det. Än nu när börsen har gått så bra då. Så det, det är alltid så här. Börsen når nya all time high. Fler kommer in. Jag får fler tittare. Fler nybörjare kommer in. Man köper det som har gått bäst. Vilket kan driva upp priset på aktier och så vidare. Sen när det går lite knackigare. Då kanske de här aktiva fonderna går sämre. Och index går bättre. Så jättesvårt att säga liksom ifall det är den här man ska ha som globalfond eller någon annan. Men ja. Och då var det den här fonden jag syftade på då. Jag vill ha gröna streck. För gudskelov. Alright. Vad har vi mer? Vad har vi mer? Marcus köper på toppen limblad. Bjarke är din jävel. <laughs> You're awesome. Åh, säger du. Andreas subscriber, Tack så mycket. Kul, kul. Ja, det fortsätter upp eh, grafen. Ni ska få se en graf över tittarna här. Jag ska se om jag kan få upp den på, på skärmen här. Nej. Copy image. Kan vi få in den här? Nej, jag kan inte få in den. Um. Ja men det är en fin graf på skärmen i alla fall. Kan vi inte få in den? Photo la, la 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 la. Om jag sjunger lite fortsätter uppåt då. Drop any files here. Allow. Jajamän, där fick vi in den. Kolla här. Så här ser det ut. Kolla, kolla den här fina tekniska analysen. Det bara <laughs> fortsätter uppåt. Vad roligt. Roligt. Klockan är ju halv sju nu så det kanske är därför fler kommer hem från jobbet och så vidare och så vidare. Eh, kolla på Maven Wireless skriver Filip. Okej, okay, då gör vi det. Maven Wireless. Mm -hmm -hmm -hmm. Jag vet att det har eh, varit en hel del surr om den i diverse poddar och sånt. Och här har vi ett eh, riktigt tillväxtcase. Ja. Jag vet att Niklas som med, eh, har Market Makers podden äger väl den här. Eh, så den och det var väl typ dagen innan rapport som han var med. Ja Kul att se att det fortsätter är bra då. Eh, växer 130% year on year förra eh, 177. Så ja rejält tillväxtcase här då. Vad är värderingen då? 24p24. Eh, såg ju inte alls dyrt ut faktiskt. Så den borde vi ju lägga till i bevakningslistan. <laughs> Frågan är vad är det som driver Maven Wireless då? Vad är det? Det kanske du kan hjälpa mig att svara på. Eh, telekombranschen. Eh, leverantör inom trådlösa teckningslösningar. DAS. Eh, utöka brandbredd. RF prestanda. Dataflöde. Täckningar i tunnlar på tåg. Tunnelbanor. Okej. Okay. right, hm. Intressant. Men aktien har inte gått så bra. Vad konstigt. Why? What is this? Varför? Det här blir jag ju lite nyfiken på. Ja, ja, så kan det vara. Eh, vad har vi mer? Någon koll på gamingaktier? I så fall, vad tror du om Embracer och Stillfront? Embracer har jag tackat nej till ganska länge nu. Eh, och det är väl skönt att jag har gjort det. <laughs> Faktiskt. Eh, men senaste tiden så har det ju gått helt okej okay nu då. På kort sikt. Eh, en liten uppstuds här. Eh, de gjorde ju någon försäljning här. Det jag ser som en stor risk i Embracer. Det är att man kanske nu då behöver sälja guldkornen. Precis som med SBB. Oh! Superchat från Andreas Nilsson. Tack så mycket. Jag tar dig alldeles strax. Eh, så är det så att man säljer guldkornen i Embracer. Så är det ju så att man får in pengar för att betala av skuld. Men sen då? Då kanske man kommer tjäna mindre pengar liksom. Det är väl det som har ryktats liksom i, i, i SBB och, och så då. Stillfront har jag tyvärr ingen koll på alls. Men Embrace är för krångligt för mig så jag, jag skulle aldrig kunna köpa det liksom. Då ska vi se. Andreas Nilsson, tack för superchatten. Vilket av dina innehav skulle du köpt mer av om den föll 30 procent? Oh, det är en så svår fråga Andreas. Jag skulle nog säga så här. Mm. Ja, Investor hade jag ju absolut köpt mer utav ifall den föll 30 procent. Men grejen är ju så här. Om någonting faller med 30 procent. Då det brukar ju vara så att det finns en stor förklaring till varför någonting faller 30 procent. Och då är det bra att man liksom läser på och funderar på varför faller det 30% och då kan hennes åsikt förändras radikalt som till exempel Hexatronic sinch vad <går> har vi mer played <går> alla de jäklarna oj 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 ja shit alltså eh, hur hittar du intressanta case frågar Moses Dag oftast genom poddar läsa Twitter läsa DI nyheter eller tips från er till exempel så är det jättebra att ni tipsar mig i chatten och sånt Maven Wireless till exempel. Ja ah, men intressant. Den ska jag kolla mer på. Fråga runt lite. Läsa på om. Eh, så, eh, så det är massa olika sätt. Men främst så är det poddar. Twitter. In, eh, nyheter. Eh, eller kolla fonders av. Jag gjorde ju en video som heter. Så här. Köpa aktier. Tips tror jag. Eh, här. Den här videon. Sök på köpa aktier. 7 tips för att köpa bra aktier. För där går jag igenom. Eh, lite olika förslag på här. Ja men lite tips där man ska köpa aktier och eh, hur man eh, hittar bra aktier. Då. Nej det är den andra videon. Hitta aktier heter den väl. Hitta aktier. Där har vi den. Jajamän. Kolla på den här. ofviken oh, vilken bicke. <laughs> Kolla den videon. För där går jag igenom hur man hittar, eh, hittar aktier. Då. Um, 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 um. Har du någon aktie att rekommendera just nu? Nej, jag rekommenderar eller rådger aldrig om att köpa en specifik aktie. Om det finns en aktie som jag brukar föreslå um, som är bra för gemene man att äga då är det vi Investor. Tråkigt men sant, tråkigt men sant. Kolla på investmentbolagen om du inte har koll på aktier och köp dem. Investor, Lundbergs. Eh, jag har ju en, bolags, eller en investmentbolagsportfölj också på Kiwi som man kan kopiera. Om man inte vet vad man ska köpa. Eh, då kan man gå in på Kiwi och så kan man kopiera den här. Investmentbolag heter den. Eller så kan man gå in och bara titta vad jag har och köpa egna. Men eh, jag lägger den i eh, länk i chatten. Och sen så kan vi kolla på innehaven. Så här har jag byggt ihop en liksom. Ja, men en, en trygg portfölj enligt mig då. Investor, EQT, Bure, Indutrade, Lator, Lifco, Industrivärden, Lundberg, Svolder, Creades. Det är liksom bra nybörjaraktier. Som man inte ska liksom trycka all in i men kanske liksom köpa in sig lite efterhand sådär. Maven har en stor spridning globalt sett och har produkter som är de mest avancerade på marknaden. Som vd själv sa leder de utveckling inom inomhus och tunneltäckning. Alright, ja men låter intressant Filip. Stort tack för den hisspitchen alltså. Eh, när covidkraschen kom tankade jag för mina sista pengar. <laughs> Snyggt Niklas, helt rätt gjort alltså. Riktigt bra. Det kommer jag också göra. Alltså, jag, jag hoppas ju nästan att det kommer en sån covidkrasch igen så att man bara kan liksom. Punga in allting man har. Men man vet ju inte. När det kommer sådana här dippar så blir man ju skitnödig utav helvete. Kan du kolla Lundbergsföretagen möjligtvis? Ja absolut. Lundbergs det är ju ett investmentbolag som sagt då. Uh, och uh, här ser vi dem. En uh, tung pjäs i min bolagsportfölj. Men också i min privata. Uh, och uh, ja, börsdata säger väl inte allt för mycket egentligen då. Uh, rimlöst är väl att kolla på dem på IB-index. Och sen så uh, grejen är att de har ju börjat handlas till premie nu. Förut så köpte jag Lundbergs för att. Då handlades Industrivärden till en ganska bra rabatt. Eh, Lundbergs handlades till en rabatt vilket betyder då att du kunde köpa Lundbergs för rabatt och få Industrivärden på köpet med en rabatt. Så det blev rabatt på rabatten liksom. Eh, och Lundbergs äger ju eh, en hel del onoterade fastigheter. Eh, som, eh, Lundbergs fastigheter heter de ju. Eh, och de är ju onoterade. Eh, och det är väl det som gör kanske att de förtjänar sin lilla eh, premie, substanspremie nu då. Men annars så är ju inte Lundbergs superbilligt i dagsläget. Då. Men de har ju en ganska låg belåning och har varit ett ganska kvalitativt investmentbolag på sikt. Helt enkelt. Så det är inte så lätt att göra någon liksom värdering på dem eftersom det är ett investmentbolag. Hur stor roll spelar värdering om man har en sparhorisont på 20-30 år? Det beror på vilket bolag du köper. Du skulle ju kunna köpa till exempel eh, Nibe och bara hålla på, sitta på händerna. Liksom. Men grejen är ju att det beror ju på bolag till bolag. Snackar vi till exempel Investor eller Lundberg som jag sa. Då spelar det inte någon roll ifall de har 15% substansrabatt eller 2% premie. Eh, men däremot om du köper till exempel, säg då eh, Nvidia idag. Det kan mycket väl vara så att du förlorar pengar på 20 år på, på Nvidia. Ifall det är så att det kommer konkurrenter som springer om dem. Eh, tillväxten mattas av. Eh, då skulle du i princip kunna förlora pengar. Nu tror inte jag att det är sannolikt men. Desto längre sparhorisont du har. Desto mindre roll spelar värderingen. Är det korta svaret. Jaha, jag har ni. Nu har vi kört det i en timme och 20 minuter. Good. Gött. Vad kul att det är 340 pers inne eh, nu. Fortfarande en och en halv timme senare. Ja, det är kul alltså. Eh, jag tänkte när du sa att Atlas Copco var dyr i nuläget. Spelar någon större roll i långa loppet? För Atlas Copco så tror jag inte det. Nej, det tror jag inte. Inte på 20-30 år. Ash prenumererar. Oof, vi måste ju nästan ha en Pokémon-ljudeffekt <laughs> ju. Ja, det blir en, en applåd. Tack. Ulla Redskäll har vi här. Jag ska på med tennväska utav helvete. Vilka tre nyckeltal tycker du är viktigast att kolla på? Ja, om vi tar ett exempel. Vi kan ta Volvo. Så det allra första nyckeltalet som är viktigt att kolla på. Det är ju P-talet. Och då är det ju liksom hur många gånger årsvinsten är de värderade till. Um, och klickar man på det så får man upp en liten info här uh, vad det betyder. Um, P-talet och sen så skulle jag väl kolla på vad har vi mer för roliga nyckeltal. Um, vi kan kolla på, uh, ska vi se, lönsamhet. Ja, men vinstmarginalen brukar jag kolla på faktiskt. Vart den är på väg någonstans om den trendar. Som här ser vi att den trendar uppåt. Um, och sen kan man också kolla på, är den liksom historiskt hög? Hur hög vinstmarginal kan Volvo ha? De har haft en vinstmarginal på 8,3, 9,3, 9,3. Nu ligger de på 9,0. Hur mycket högre vinstmarginal kan Volvo ha egentligen? Det är ett intressant nyckeltal. Eh, många gillar att kolla på eh, ROIC, eh, Return on Invested Capital. Eh, och den här är också eh, väldigt talande också kanske för Volvos uppgång här nu då. Awesome. Eh, jäklar vad det rasslar in subs här nu. Roligt att se. Tack så mycket. Eh, så rojken här nu då ser vi att den är ju på all time high för Volvo. 16 eh, Så det ser ju väldigt eh, fint ut. Eh, frågan är hur mycket högre kan den gå egentligen? Så där har du ju tre stycken exempelnyckeltal. P-talet eller eh, för, för värdering då eh, så gäller det alltså då p EV-EBIT. Eh, och ja, allt möjligt. Men det är, ja, jag stannar där. Jag kan ravla hur länge som helst annars. Filip Andersson, bör man äga Investor A eller B-aktien? Äger för nuvarande B-aktien. Tror du Investor kommer påverkas något av senaste nyheten? Nej, jag tror inte att Investor kommer påverkas något av senaste nyheten. Jag tror att du tänker på det som var om Wallenberg. Och, okej. Okay. Det jag kommer förklara nu kommer du förstå mycket bättre om du kollar på den här videon som jag har gjort. Tjäna pengar eh, snabbt Investor. Eh, a. Så vi får Ja, ah, ja, men det är den här i alla fall. Tjäna snabba pengar heter den. Byt dina Investor eller Handelsbanken aktier nu. Här går jag igenom och förklarar. Jag lägger en länk till den här videon i chatten. Eh, och där förklarar jag varför om man äger Investor B borde man sälja den och köpa A-aktien. Om det lönar sig. Till exempel, jag ska visa här. Det jag gjorde här i Investor B. Det var att jag sålde Investor B för 54 206 kronor. Den 12 juli. Sen 12 juli så köpte jag Investor A. För 54 329 kronor. Eh, för 207 och, 10, och här sålde jag den för 208. Ja exakt. Precis. så Som du ser här så gjorde jag en krona. Och. Ja men nästan två kronor i vinst då. Eh, Vilket betyder att jag fick några fler aktier. Och, och eh, kom in billigare investerare Så i dagsläget så ska vi se. Då är det nästan 3 kronor i skillnad mellan A och B-aktien. Så om du har tillräckligt många aktier så att det lönar sig för dig. Eller om du är på liksom avgiftsfritt kortage. Varför inte byta? Men se dock till att göra det snabbt. Liksom för att det svänger ju. Det kan ju vara som idag när börsen svänger ganska mycket. Så att du inte då liksom, eh, säljer här och sen så går aktien ner och så köper du den. Eh, eller ja tvärtom. Ifall du säljer här på botten och sen så hinner du inte köpa den andra och då gör du ingen vinst liksom så du måste göra det snabbt liksom <laughs> och sen måste du tänka på om du inte har courtagefritt att du har pengar till kortaget också så räkna liksom ifall du tjänar på det med kortaget, efter kortaget. Theo, 340 tittare oj snyggt det blir en applåd. <applåder> grymt jag vet att det kommer en till. Hörde inte ifall du svarade mig skrev Omar. Kan du ordna en helgkurs utbildning så att man kan diskutera aktier, lyssna och lära sig? Ja, men det skulle jag absolut kunna göra. Om vi har lite medlemmar som är intresserade av det så skulle vi absolut kunna ta en dag på helgen och diskutera aktier, lyssna och lära sig. Jag körde ju sådana här, vad heter det? medlemsgruppcoaching körde vi ju förut. Och de ligger ju kvar. Så då, och den var ju uppskattad men det var inte tillräckligt många som var med utav alla medlemmar. Så alla hade ju inte möjlighet liksom att vara med på kvällarna. Men det skulle vi absolut kunna göra om det finns mer intresse för det. Sure. Sure thing. Mm, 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 mm. Mr 22 rekommenderade fonder. Yep. Om du hoppar in på bästa fonderna eh, på Spara Cash så ser du vilka jag rekommenderar. Jag kan lägga en länk till den i chatten här. Eh, så eh, kika in på den eller på den här videon. Så här nere har du en liksom lång lista på olika fonder, fonder som jag föreslår. Då. Eh, och, eh, sen är det lite beroende på vilken eh, nivå du är på. Skulle jag slå ett slag för en fond så är det väl liksom Spiltan eh, Aktiefond Investmentbolag. Den här fonden då. Så den här tycker jag är riktigt trevlig i, eh, i de flesta portföljerna. Liksom. Oh, nu börjar rösten och, och tina här känner jag. <laughs> du svarar aldrig, ger upp, lycka till framöver ja men som jag säger det kommer in så jäkla mycket frågor så jag hinner liksom inte svara men jag ser att du har skrivit här tre gånger vad tror du om Tesla framöver jag har köpt Tesla gånger 11 med hävstång, let's go ja oh, shit alltså lycka till säger jag bara jag vet faktiskt inte vad jag tycker om Tesla i dagsläget så tycker jag att Eh, trenden inte ser så bra ut eh, om vi kollar här. Eh, trendat neråt. Det är liksom ökad marginalpress. Tesla sänker priset på sina bilar. Det kan säkert komma en studs. Men att köra med gånger 11 hävstång. Jag vill lägga en liten eh, varningsdisclaimer för det. Eh, dels så får du urhållningseffekten när du har en så hög hävstång. Eh, och sen så finns det risk för att du förlorar väldigt mycket pengar. Men går du upp så klart så kommer du tjäna pengar. Så Gör du vinst, ta hem vinst för Guds skull. Tro mig, jag har lekt med hävstångsprodukter när jag började med börsen och jag har förlorat så fruktansvärt mycket pengar med det. Så ta det försiktigt kompis. Julian, glöm inte lämna en like. Kung är du. Stort tack för att du påminner om det. Ähm, vad har vi mer då? Har du läst One Up On Wall Street? Riktigt bra. Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Mm. Mister 22. När började du investera och med hur mycket? Min första investering var väl typ i Avanza Zero. Och det var väl 2013 eller något sånt. Och då investerade jag kanske typ 2-3 tusen kronor eller någonting. Men då hade jag liksom mycket. Sparade hela tiden och satte in löpande. Så jag satte väl in ett par tusen varje månad. Och, och så. så. Det är bara ett löpande arbete som jag har gjort och här sitter jag idag. <laughs> så, så är det. Vad tycker du om Trelleborg och Alfa Laval? Alfa Laval vet jag ju. Det är ju ett riktigt kvalitetsbolag faktiskt. Så det är ett fint bolag. Sen vet jag inte liksom vad jag tycker om värdering och sådär. Det är väl lite Atlas Copco typ. Ish. <hör> Trelleborg vet jag finns i en hel del småbolagsfonder. Har också gått väldigt starkt. P9 det ser ju inte så dyrt ut. Betydligt billigare än Alfa Laval i alla fall. Men jag tror ju att kanske Alfa Laval är mer ett kvalitetsbolag än Trelleborg. Kan vi kolla här. Vad har vi då? De växer med 5-10% haft negativ omsättning senaste tiden. Eh, så eh, ser inte allt för dyrt ut men här visar den P27 eh, så att den visar hur fan kunde den visa P what kollade jag på fel eller Trelleborg P10 ja ah, det kan ju inte stämma på Avanza då eller? I don't know man I don't know P27 där kvartalet det kanske är Nej, ingen aning faktiskt I don't know man Alfa Laval. Vad har vi? Där har vi dem. Och så kan vi kolla på tio års rullande 12 10 år. Ja, här ser vi en betydligt stabilare tillväxt uppåt. De senaste åren. Ja, ser lite mer kvalitativt ut i Alfa Laval då. Men det är väl inga konstigheter där. Men de är kanske lite för stora för min smak. Mm. Hur ser du kring fondavgifter? Om en fond historiskt har utpresterat index men har hög avgift. Eh, blir svårt att räkna på då avgifterna anges i procent. Nej men precis, eh, jag gjorde faktiskt en short på det här. Eh, fondavgifter undrar om jag. Fondavgifter, spara cash. Boom. Hey. Oj, oj, oj. Nu får ni se lite medlemsposts här. Och var ni snabba på bollen så hann ni och se det. Jag gjorde Den här la jag ut. Eh, är fondavgiften viktig att titta på? När du tittar på en fond så är det ju så att jag brukar säga till nybörjare, håll er till fonder som har under 1% i avgift, gärna billigare än så. Men när du tittar på en fonds avkastning så är avgiften avdragen. Så utvecklingen är ju det viktigaste på Hör lång sikt. Att du får en hög avkastning och inte då bryr dig så mycket om ifall fonden kostar 0,2 eller 1 eller 2 procent. Men sparar du väldigt länge så blir det väldigt mycket avgifter om du har en dålig fond som har. Ja, jag vet inte om ni hörde ljudet men det. Ja, bra se och tack så mycket för att du bekräftar. Så det är det så jag ser på avgifter. Att... Över lång tid så kan det bli väldigt mycket pengar i avgifter. Men om den presterar så spelar det ingen roll att den har en hög avgift. För att det du ser, what you see is what you get. Fan, det rasslar på med subs idag. Alltså. Shit, helt galet alltså. 350 person som tittar nu. Jesus Christ! Ja, magiskt, riktigt kul. Och 150 likes också, snuskigt. Så här då ser vi att den här fonden har gett så här mycket. 130% på fem år. Det är ju efter att avgiften är avdragen. Och om vi kollar på en annan fond som jag till exempel har i min PPM som är BGF World Technology. Så ser vi på fem år så har den gett 155% men den har ju då 2,15% i total avgift. Och det är ju liksom det du har fått. Eh, och, och då är det ju värt avgiften ifall den har slagit index. Eh, så det är väl det som jag, eh, så som jag resonerar. Vad är en bra avgiftsprocent på sin portfölj? Ja men det är helt och hållet med vilken smak du har. Eh, men jag skulle vilja säga någonstans att jag brukar ju säga, se som riktmärke eh, leta gärna efter fonder under 1 Så kanske totalt ha en avgift på fondportföljen på max 1 kanske. I don't know. Det beror lite på vilken smak man har. Vad är det du dricker skriver Kanske skulle vara något starkare för att stärka rösten. Får fixa en virrepinne här snart. Vad är det för krav för att gå med i UA-akademin hos Unga Aktiesparare? Det är väl att du ska vara medlem i Unga Aktiesparare antar jag. Vad tror du om Saabs drastiska kursutveckling? Tror du den kommer börja jämna ut sig? Alltså så länge tillväxten fortsätter och de får ju liksom ordrar. Nu är vi med i NATO. Det verkar ju som att fler vill stärka upp försvaret. Så tror jag inte att det kommer vara. Alltså, man kan ju inte säga att det kommer fortsätta att växa med kanske 30 per år för alltid. Liksom, eller 24 eller vad det nu är. Men Ja den kan väl kanske jämna ut sig liksom. Att det kommer plana av. Någon gång eh, ska det ju göra det liksom. Eh, och, eh, men sen är det frågan kommer det hända nu? Kommer det hända om ett år? Kommer det hända om tre år? No clue. Men jag, jag håller mig till att äga sa via Investor. Det räcker gott för mig. Eh, sen behöver inte jag in och härja här liksom. Men det är klart att det kliar i fingrarna när det, är, när det ser ut så här. Liksom. Så är det ju. Ja, okej, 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 okej. Vad tycker de om fint Fin tillväxt, men är själva casen en Jag vet, jag har faktiskt kollat på Cincino och bara så här. Vad är det här för sk Inte skräp, men alltså det känns ju typ som att det är ett Tupperware-bolag eller någonting. Eh, Cincino har vuxit extremt mycket. På ett år ser det ut så här. På fem år ser det ut så här. Eh, kollar man på dem på börsdata så ser det ut så här. Det här är ju makalöst liksom. Eh, och en väldigt stabil vinstmarginal verkar det vara. Men det här är väl typ. Är det inte något slags MLM eller någonting? Är det inte det? Nej, jag vet inte om det är MLM men alltså typ. Alltså det är ju så här. Säljer konstiga kosttillskottsprodukter som de som inte Alltså, de som inte är lättlurade köper inte det liksom. Eh, tror jag. Vi kollar på deras hemsida. Jag kikade bara in på hemsidan och tänkte så här. Vad fan är det här liksom? Omega 3 och sånt. Men uppenbarligen säljer de ju liksom. Så jag vet inte om det är någon som kan förklara mer. Men, men, så, ja, men sånt här typ så här. Stärkt ditt immunförsvar liksom. Det är så här. Ja, men <laughs> Som matkuk säger. <går> Käka en apelsin liksom. <laughs> typ. Nej men folk faller ju för sånt här uppenbarligen. Och käkar eh, tabletter och oh, sådana här grejer då. Och det är ju ganska imponerande att de har gjort en sån här tillväxt. Eh, Noah säger här. Cincino eh, är MLM. Luktar dock sketch När verksamhet börjar gå dåligt då kan det gå fort. Ja ah, men precis. Det är väl lite det här som jag är orolig för att det ska bli det. Eh, kolla på, vad var det? Var det inte Tupperware som har gått så jäkla dåligt? Eh, ja, exakt. Och det här är ju också. <laughs> Undrar om morsan sitter och kollar den för <laughs> hon har ju varit Tupperware-försäljare. <laughs> ja, ja. Eh, ja. men det här är ju en aktie som totalt har fallerat. Och det är ju också sådär. Ja, men bjud in säljare. Sälj, partin och skit. Och det är ingenting jag gillar. Men när graferna ser ut så här så ser det ju mer roligt ut. Men som Noah säger, alltså det, det kan ju gå ut väldigt, väldigt, väldigt fort. Albin, något gör de ju rätt i alla fall. Tänker med trenden om att vara nyttig så är det ju inte sant. Men som sagt, det är ju skakigt. Ja, exakt. Alltså jag, jag tycker inte det är värt risken. Alltså. Jag, nej. Oavsett hur bra graferna är. <laughs> Brorsan skrattar. <laughs> Vad kul att du kollar. Jag hoppas morsan inte kollar längre. <laughs> ja, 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 okej. Okay. Mm. Eh, om ja, men Vi pratade lite om dem förut. Värmepumpar eh, verkar ju inte gå så jäkla bra längre. Eh, det kommer säkert gå bra framöver. Då. Men eh, det verkar ju vara så. De gör ju typ. Eh, vad heter det? Varslar och sånt. Eh, tillväxten mattas av. Eh, eller ja, mattas Stå still i alla fall. Tidigare så har de vuxit med 20-30 procent. Och sen så nu är flat tillväxt då. Och då faller ju värderingen väldigt, väldigt fort. Eh, och då är ju frågan, var tar det slut någonstans? När kommer det sluta eh, nedvärderas? Den här trenden är inte så jäkla vacker. Fånga inte fallande knivar brukar vi ju säga då. Eh, så, så ta det försiktigt här. Gör du, gör det, gör det. Mm, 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 mm. Vad tycker du om fonden Nordnet One Offensive skriver. Och det är ju deras sån här eh, fondrobot typ. Eh, och precis som Avanza Auto och eh, så är ju Nordnet One då. Ja men typ som Lysa som jag har länkat i chatten. Jag vet inte om det är någon som har nappat på den. Jag kan se det. Ifall det är någon. Det verkar som att någon har gjort det i alla fall. Eh, och eh, jag tycker inte om de här produkterna. Lysa tycker jag är bra. Men Avanza Auto, Nordnet One. Alltså jag är inte något stort fan utav dem faktiskt. Eh, jag tycker att de flesta. Alltså det, det funkar att spara i. Men, men det funkar lika bra med en globalfond. Precis som att en globalfond funkar som ett alternativ till Lysa. Eh, så. Ja, Avanza Auto, jag vet att det är en hel del som sitter med Avanza Auto 6 till exempel. Ja, den har gått bra i år. Det är för att de har en hel del global i sig. Men varför inte då bara välja en global fond kan jag tycka. Liksom. Eh, så, så får du ganska snarlik avkastning. Eh, ja. Så. Lysa funkar också lika bra. Där får man rabatt med länken i, i chatten. Och eh, oh, man kan bara regga ett konto ifall man vill stötta mig. Man behöver inte börja investera. <laughs> så är jag är tacksam för det. Men eh, jag, jag vet inte. Jag, det finns en anledning till att jag inte har jättemycket pengar i sådana här produkter. Utan jag köper hellre fonderna själv då. Men är man, alltså är man inte insatt så är de bra. Om man bara vill få. Om man vill bara få ett paket och investera och bara liksom trycka på en knapp, kör. Det, det funkar. gör det. Men jag, jag är mer fan av att liksom, välja fonder själv istället. Okej, okay. då rasslar vi vidare. Hur mycket vill man ha i utdelningar procentvis i portföljen och kan du kolla Mobergs framgångar? Fan vad du tjatar om Moberg, jag vill få kolla på dem då. Men eh, ja, utdelningar är ju en jättesmaksak själv då. Eh, jag skulle säga att det, det finns ingen riktlinje där. Utan om du köper ett bolag eh, så, eh, och, de, de, och du tror att det är en bra potential i bolaget och de ger en utdelning så är det så. Men har de inte utdelning så vad gör det? Det är inte så viktigt. Filip frågar Marcus. Han kan nog svara på ett bättre sätt. Filip. Vad har Filip skrivit? Filip. Eh, bap, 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 bap. Här. Om jag bara kan spara en gång i månaden, vad ska jag göra de här 30 dagarna emellan varje månad? Du behöver inte göra så mycket mellan de här 30 dagarna varje månad. Kör ett månadsparande bara. Jag investerar ibland inte varje månad. Jo, med mitt månadsparande i fonder såklart. Men det räcker en gång i månaden för att det är bara bra. Då blir det bara mer långsiktigt liksom. Så att det är ingen fara alls. Vilka nyckeltal ska man hålla koll på när relevanta nyckeltal som P-talet saknas för att göra en träffsäker analys av ett bolag. För att göra en träffsäker analys av ett bolag så är det ganska det är svårt att göra en träffsäker analys. Det är ingen som kan göra en träffsäker analys. Men du kan ju kolla på PS-talet bland annat. Om vi kollar på här på Avanza så har vi ju här nere. Då får du ju ett price sales och det betyder då vad är försäljningen. Ja men eh, här handlas de ju till 2 gånger 35 eh, Alltså sin försäljning. Så om de har ett börsvärde på. Eh, var står den där uppe? 123 eh, miljarder. Då har de väl en försäljning på typ 60. Eh, någonting sånt va? Eh, så där har du ju ett exempel. Eh, och ett PS-tal på 100. Det kanske är helt orimligt liksom. Eh, så det är ett nyckeltal. Ja, det finns ganska många men price sales är ju ett exempel. Sen har du PEG-talet, price growth. Också då hur de är värderade i till sin tillväxt och så. Ja, i Kita så alltså, Det är bara wuller in med tittare och frågor och grejer. Och nu har vi kört i en timme och 40 minuter. Här har vi Bader Chaudry som skriver vänta tills bubblan spricker då är allt på rea. <laughs> så här är det varje gång som börsen går upp då kommer alltid någon och säger vänta tills bubblan spricker. Eh, och sen så går det ner och alla är ledsna och jag får inga tittare och sen så går det upp och alla kommer in. Och... Så det, det finns en poäng i det. Den, jag tror inte att det är en bubbla som kommer spricka men att börsen kommer rasa någon gång. Eh, och då kommer alla bara så här, Åh, vad ska jag, ska jag sälja nu och, ja, och då ska man köpa. Marcus J, hur skulle du tänka om du började månadsspara i dina första fonder idag på detta läge då börsen gått så starkt? Ja, Jättebra fråga. Jag hade bara kickat igång med ett månadssparande och försökt att ha en bra balans mellan global och Sverige. Kanske någon annan nisch som till exempel teknik, småbolag, fastigheter eller någonting sånt. Och sen så inte tänkt så mycket på det. Men det är ju svårt speciellt för de som börjar spara nu. För om, låt säga att börsen faller här nu. Nu är vi ju på all time high. Det är ju ett faktum. Låt säga nu att det kommer se ut som så här 2021, 2022. Bom. Eh, om vi tar en lite kortare så blir det lättare att titta. Så börjar det falla. Eh, falla, falla, falla. Eh, så kommer det vara de som förlorar ganska mycket pengar. Och därför säger jag, gå inte in med allt på en gång på en all time high. Pytsa in en tusenlapp åt gången. Lite i taget. För att kommer det sådana här dippar. Det är ju här du vill köpa. Eh, inte liksom bara här då. Eh, Men visst det kan fortsätta upp. Det kan bli liksom 10-20 till. Det kan bli 50 till. Who knows. Det är skitsvårt att veta det. Eh, så jag skulle bara fortsätta spara liksom. Eh, oh, oh, oh. Älskar dina lives. Har du några tankar på att ha lives oftare? Förut så körde jag en gång i veckan. Men grejen är att jag har tagit mig så mycket eh, vatten över huvudet för att jag har tagit på mig så mycket projekt. Eh, så jag, alltså, då hinner jag inte göra några videos, jag hinner inte göra någonting annat i mitt företag. Så jag tror jag kommer fortsätta med varannan vecka. Eh, kanske att jag slänger in någon extra spontan livestream då och då. Eh, men som det är i dagsläget så... Eh, Tar det otroligt mycket tid. Som sagt jag sitter här nu vid klockan sju på kontoret. Jag kom hit vid åtta. Så jag har snart varit på kontoret i tolv timmar. Och då blir inte min sambo glad. Så ja. Vad för knep emot att gå in på Avanza typ flera gånger per dag? Jag är inte orolig med mina investeringar. Men jag kan liksom inte avstå ifrån att gå in flera gånger per dag. Nej, det förstår jag och jag har samma problem. Jag lägger på tok för mycket tid på Avanza och Nordnet varje dag. Så, men bästa sättet är väl liksom byt lösenord eller logga ut, ta bort appen. Hitta på något annat. Vad jag har märkt är att när jag stänger av Avanza så går min portfölj mycket bättre. Desto mer jag tittar på Avanza, desto sämre går det. <laughs> så, och fokusera istället på Istället för att vara manisk och, och, och kontrollfrik. Just det, en grej till. Om det är så att du kollar för ofta på Avanza. Då kan det också vara att du har fel investeringar. Bygg istället en portfölj som gör att du kan vara utanför Avanza-appen. Ehm, ifall det är så att du känner eh, maniskt att du behöver logga in hela tiden. Så kan det vara så att du har fel investeringar. Ehm, så, så det är ett förslag faktiskt. Byt investeringar. Vad var det mer jag skulle säga? Jag kommer inte på. Men eh, ni andra i chatten får gärna svara på den frågan också. Finns det någonstans man kan skicka en screenshot på ens fondportfölj så får du se på den. Skicka på Instagram så kan jag ta upp den här. Eh, och sen skriv eh, ett chattmeddelande så kan jag kika. Eh, hur kan jag bli rik bortsett från mitt långtidssparande? Det tar alldeles för lång tid. Eh, Ja, just det. Det var, det. det var lite inne på den här frågan ifrån Filip också. Eh, just att ibland så har jag själv märkt. Det är bättre att jag lägger tid på att växa mitt företag. Att jag kanske istället för att jag sitter och kikar på Avanza. Kanske jag borde lägga mer tid på att förbereda att göra en YouTube-video. Eller liksom eh, jobba på mina hemsidor. Eller liksom konsulta mer. För de pengarna. Kan jag ju lyfta in i portföljen och investera mer. Än att sitta och stirra på skärmen. Fokusera istället på att tjäna mer pengar. Utanför din portfölj. Eh, istället för att maniskt sitta och titta på portföljen. För fundera på hur mycket mer pengar tjänar du på att kolla på din portfölj. Eh, liksom istället för att liksom foka på att bygga. Eller ja. Oh, ni fattar vad jag menar. Jag stannar där. Zoologic, Lysa är enkel om man slipper huvudvärken att välja själv. Än så länge så har Lysa gått någon procent bättre än egna investerade fonder. Men jag har, varit, jag har inte varit investerad där så länge ännu så allt kan ju hända. Nej, exakt. Vi snackade lite förut om Nordnet One och Avanza Auto. Och till exempel här, nu är ju min portfölj då upp 5,54. Och jag brukar ju lova, eftersom jag har Lysa som pinnat meddelande i eh, chatten. Eh, att eh, jag brukar gå in på Lysa. Så jag tänker att idag så ska vi jämföra min avkastning på Avanza och på Lysa så får ni se. 554 plus eh, 89 plus fonderna då. Så låt säga att jag ligger 7,5 plus eh, i år på eh, bolagsportföljen. Så kan vi logga in på Lysa. Och om någon är snabb med sitt bankid här nu så kommer de logga in sig själva på eh, Lysa så gör inte det. <laughs> om ni inte vill då. Men jag tror att jag hinner först eftersom det är delay. Så nu loggar jag in på Lysa. Får ni se hur det ser ut här då. I år, I år så är min Lysa portfölj upp nästan 10 procent. Som ni ser betydligt mindre pengar. Men med facit i hand så skulle jag ju istället ha slängt de här 200 000 in till Lysa liksom. Så att jag inte ens slår Lysa är ju helt sjukt. Och av den anledningen så. Ja, vi kan ju jämföra den då emot eh, Auto 6. Eh, och till exempel Nordnet. Eh, Nordnet offensiv. Här har vi den. I år så är Nordnet offensiv upp 8,6 procent. Auto 6 är upp 8 procent. Eh, så Lysa har ju slagit de här två. Eh, säger väl en hel del. Därför som jag brukar föreslå den här istället. Och med länken i chatten så får man ju då 20% rabatt. I sex månader istället för tre månader. Och den dealen går ut om en vecka typ. Så passa på, sista chansen nu. Nästa livestream så kommer inte dealen finnas kvar längre. Och det är just det här som är skönt, slippa huvudvärken. Jag sover gott om natten, jag kan trycka in 10 000 kronor till här på Lysa. Och liksom inte bry mig om skiten. Vilket är jävligt skönt. Jag såg en kändis i chatten. Som jag vill. Där har vi han. Ludde. Fan ni får... Om ni vill se en stark grabb alltså. Gå in och följ Iron Swede på Youtube. Vi lärde känna han på gymmet. Riktig köttis. Tack för en toppkanal. Tack själv hörru. Vad är dina tankar om Paradox Interactive? Jag har nyligen börjat spana in dem. Och det verkar som ett intressant spelutvecklingsbolag. För långsiktigt sparande. Ha fint. Tack Ludde. Ha det gött. Jag hoppas vi ses på gymmet snart igen. Ja, men paradox, är eh, intressant case faktiskt som har gått ner ganska mycket senaste tiden. Jag äger inte dem men jag har dem indirekt via Spiltan-aktien faktiskt. Eh, och är man medlem på, på kanalen så vet man om det. Men jag har faktiskt köpt lite mer Spiltan-aktier på senaste tiden. Eh, och det är ju då investmentbolaget som äger eh, Spiltan-fonder men också Paradox. Och en stor del av utvecklingen i Investment AB Spiltan nu på den här grafen ser ju inte så muntert ut. Men sen de noterades, sen man kunde köpa aktien, så har man gjort en fenomenal resa. Och det är ju till stor del tack vare Paradox. Som vi scrollar ner här så är ju de 49% tunga där i. Eh, och eh, Spiltan-aktien handlas i dagsläget till en ganska saftig rabatt. Eh, Spiltan handlas till typ 30% rabatt har jag för mig. Eh, 27 procent här. Eh, men jag tror att den är högre om man räknar på det på riktigt då. Eh, så om det är så att du är sugen på att köpa Paradox. Så är ett förslag att köpa Spiltan -aktien istället. För då får du den ännu billigare. Oh, en superchat. Ifrån Andreas Nilsson. Har inte han gjort det innan? Tack. Jag tar dig alldeles strax. Eh, Andreas. Där. Ja, vi har den där. Bra. Fyra stycken då. Ja, jäklar. Nice. Okej, okay, men Paradox då. Så de har ju vuxit extremt fint. De har en nettokassa. Eh, så och eh, de eh, ska vi se har ju släppt City Skylines 2 som har varit lite skakigt. De är ju spelutvecklare då för den som inte vet. Eh, men nu har de också släppt en sån eh, DLC va. Eh, och jag, ja, jag tror att eh, Paradox kommer gå bättre framöver, absolut. Eh, här på de här värderingarna så börjar det ändå se intressant tycker jag. Alltså PE36 visar börsdata och de växer ändå med 30-40 procent. Ehm, så då, den värderingen är ju helt klart rimlig. Ehm, och sen så då nettokassa delar ut pengar dessutom. Ehm, så ja, tror inte att det är några konstigheter där. Men som sagt vill man köpa med lite mer rabatt då, så kan man få dem via Spiltan aktien. Kul case Ludde, roligt. Då ska vi se. Andreas Nilsson. <kört> eh, och stort tack för superchatten igen. Riktig kung är du alltså. Eh, Uppskattar Hur fungerar det med en företagsägd kapitalförsäkring? Flyttar du över all realiserad vinst en gång per år och sen köper då och då? Eh, och då eh, menar du ifrån liksom portföljens vinst eller menar du från företaget? Eh, det jag gör det är ju i mitt företag. Så den här portföljen är ju en företagskapitalförsäkring. Eh, och de här pengarna betalar jag ju skatt på. Det jag gör är att när jag har gjort vinst ett år i företaget så är det ju 21 procent skatt på vinsten ungefär. Och då vet jag om jag räknar bort den skatten hur mycket pengar jag har kvar att röra mig med. Och det överskottet kan jag slänga in i bolagsportföljen. Det är ofta så som jag typ gör. Och om det är det som du frågar så är det svaret ja. Från företaget skriver du det. Ja men precis. Så det är typ så jag gör, ja. Eh, sen när det var, tidigare år när det gick lite bättre. Nu kan jag ju tracka liksom. Eh, I januari gjorde jag så mycket vinst i bolaget. I februari gjorde jag så mycket vinst. Så kan jag ju tracka månadsvis också. Eh, så Så ja, är eh, svaret på din fråga. <laughs> Och tack återigen för super... Jag hörde från någon att Spiltan-aktien skulle börja handlas varje dag. Är detta något du känner till? Det stämmer bra Filip. De har själva gått ut och sagt att de har ambitionen att flyttas till en börs. Där Spiltan-aktien kommer att handlas varje dag. För i dagsläget så handlas den på tisdagar. Som man kan se här då. Så om några månader antar jag att det kommer bli live. Och då tror jag att värderingen bör sjunka för dem. Eh, Neosyme skriver jag är lite orolig för Bloodlines 2. Jag tror det blir en crash efter den releasen. Då fyller jag på. Okej, okay, det visste inte jag faktiskt. Jag antar att det är ett spel eh, från Paradox. Då. Eh, ja, stämmer bra. Intressant, intressant. Mm, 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 mm. Eh, se det som en bonus när du är på väg hemifrån jobbet. <laughs> Va? Jag fattar inte. <laughs> ja. Uh, nu ska vi se, vad har vi mer för frågor då? Uh, du får komplettera din uh, fråga, jag kanske missade någonting. Uh, när är du live? Vilka dagar och vilka tider? Frågar Max uh, Mac. Jag har fått en hel del frågor om det. Um, och uh, jag uh, kör live varannan torsdag 17.30. Ibland blir det senare. Men oftast är det 17.30 som jag går live på torsdagar varannan vecka. Så inte nästa torsdag utan veckan efter det. Men jag kommer lägga ut på Instagram och på hemsidan Spara Cash eh, eh, schema eller ja, i förväg när jag är live liksom. Så man vet det. Men har man notiser på så, så vet man det. Default skrev den frågan om jag tankar på Alives oftare. Jag vet att du frågade det innan eller men du kanske inte hörde vad jag svarade. Och eh, nej planen är att fortsätta så för jag, jag hinner inte köra oftare som det är i dagsläget. Då blir företaget drabbat. Eh, och mitt privatliv. <laughs> eh, vad tror du om Diös fastigheter? Frågar Tim Nygren. För fjärde gången. Ja sorry. Jag, jag ser liksom inte alla frågor. För att det bara raslas så jäkla snabbt. Just nu har jag 500 frågor. Totalt har jag fått in. Eller 500 kommentarer i chatten. Så jag beklagar att jag inte hinner svara på allting. Diös fastigheter. Vi ska se. Vad jag tror om dem. Men det här är väl ett. Är inte det ett ganska vanligt tryckt fastighetsbolag? Eh, vi kan kolla på börsdata om vi kollar. I, jag har ju faktiskt en ganska bra screener på det. Fastighetsaktier och så ska vi se. Eh, här. PF, vi vill ju ha belåningsgraden också. Lägg till nyckeltal. Branschnyckeltal. Eh, belåningsgrad fastigheter. Eh, där så och sen så varför försvann nu filtret fastighetsaktier där varför försvinner filtret för jag fattar aldrig det alltså I don't understand okej okay, men då gör vi så här då bransch eh, fastighetsbolag sådär så och kul lite frågor om företag i chatten jag svarar på dem alldeles strax Fick vi in det nyckeltalet eller? Fastighetssubstansrabatt substansrabatt. Lägg till nyckeltal. Eh, branschnyckeltal. Varför försvann den för? Branschnyckeltal. Tog jag fel? Tog jag förvaltningsresultat? Belåningsgrad fastigheter. Välj nyckeltal. Där. Så. Då kan vi se på diös. var ligger diös på listan? Diös. Ligger inte de på listan eller? Diös. Där ligger de. De har en belåningsgrad på 54 procent. Ja, lite stretchad belåning. Ehm. Och så kan vi ju kolla hur det ser ut här då. Ehm. Vinstmarginalen är ju ner. Ehm. Men. Ehm. Ja, det är väl lite hög belåning då. Det är väl det man får tänka i Diös. Men det är ju inte lika farligt som till exempel i... Ja, det är fan mer belåning än i SBB. Kan det stämma? Mm, sjukt. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag har dålig koll på hur man analyserar fastighetsbolag. <laughs> Säger jag med Castellum, inte är för störst i portföljen. Daniel David, du behöver inte spamma. Handelsbanken har fått X dag utdelning idag. Tack Profit för att du svarade. <laughs> eh, har du någon utbildning ek eller inom ekonomi eller är du själv lärd inom ekonomi? Nej, jag har ingen utbildning. Så lyssna inte på mig. Jesus Christ. Eh, men jag har gått några utbildningar har jag gjort. Det står på Sparakash om man läser om mig. Eh, men jag har inte gått någon liksom, universitetsutbildning eller så utan jag har gått lite så här. Ja, men hos unga aktiesparare och lite sånt där. Och sen är jag självlärd, absolut. Bara genom att följa börsen. Det var någon fråga om företag. Har du något samarbete med Börsdata? Tänkte om det gick att få kampanjpris. Eh, inte längre tyvärr. Det har jag inte. Men man kan alltid mejla och fråga George. Eh, Säg att du kommer ifrån mig. Så kanske han kan ge dig en deal. Eh, för jag gillar Börsdata. Så hälsa ifrån mig. Eh, mejla till info.börsdata.se och hälsa från SparaCash. Så kanske du kan få en bra deal. Um, det var ett, där ja. Min, min fråga, hur är det att driva eget företag? Det skulle vara roligt men jag vet inte varför jag skulle starta ett eget. Mm, um, tack Foto för, för att du förklarar åt mig. Um, det är skitkul att driva företag. Alltså det bästa är ju att man kan göra vad man vill. Men sen måste du hitta ett sätt att kunna tjäna pengar på det. Så att du kan ju driva ett företag på sidan av till exempel lite vanliga jobb. Vilket funkar alldeles utmärkt och det är så jag rekommenderar de flesta till att börja med att starta företag. Jag startade en enskild firma när jag jobbade på ett pensionsbolag. Och då började jag tjäna lite pengar och sen tog det ju typ fyra år. In... Ja, det tog två eller ett år tills jag började jobba heltid med mitt företag. Men då var jag konsult genom mitt företag. Men 2020-2019 började jag köra det här på heltid. Liksom. Det är skitkul att driva företag men det är jobbigt såklart. Alltså det är ju en, ett otroligt stort ansvar. Men det är ju riktigt kul eftersom du kan ju tjäna hur mycket som helst. Det är ju helt upp till dig liksom. Och sen så har du fler möjligheter med att jag kan styra min friskvård. Jag kan köpa in en, ett par Celsius som Eh, kontors, eh, vad heter det? Mm. Jag kommer inte på vad det heter. Men det heter eh, förnödenheter. Eh, heter det. Eh, förfriskningar och förnödenheter. Ja men lite sånt där liksom. Man kan ju styra själv i ett företag lite hur man gör. Eh, och så. Och det är ju skitkul. Kan vi få en dab? Där fick du en dab. <laughs> eh, hur tänker du kring Spiltanakt? Är det något intressant? Är det något som kommer bli större del av din portfölj? Själv tycker jag aktien verkar intressant att planera på att köpa mer. Ja, eh, inte större än det är nu. Men eh, eh, jag kommer nog köpa mer om det blir mer rabatt framöver. Eh, så det kommer jag nog göra. Vad snittade du för betyg på gymnasiet? På tog för lågt. <laughs> Jesper Götbo, eh, tack för en bra stream. Tack själv Jesper. Eh, riktigt kul att höra. tanken om Enkon. Jag har faktiskt ingen koll på Encon eh, mer än att jag hörde om det i lite poddar och sånt. Eh, de har väl gått ganska bra på börsen och sen så föll de väl ner ganska mycket senaste tiden men återhämtade sig va? Stämmer bra. Gick upp en hel del. Eh, föll. Eh, återhämtat sig. Föll där ja. I början av året. Eh, och sen så har återhämtat sig lite grann typ. Eh, Enkon är väl en är det inte en sån komponent? Nej. Är det typ mer som. Jag har jättedålig koll på NK tyvärr alltså. Eh, och så tankar om dem. Oh, inga vidare alltså. Jag är eh, på tok för dålig koll på dem. Det ser ut som att tillväxten eh, viker av lite här. Eh, Rojken är ner. Eh, så nej, ja, men jag hade nog avvaktat lite med faktiskt. faktiskt. Eh, vad är det för skillnad på eh, X-dag och utbetalningen när det kommer till bolagsandelar ut? Eh, X-dagen är ju dagen som du har rätt att få utdelningen. som vi kollar här nästa utdelning. X-dagen består här också. Eh, om du köper aktien på, på X-dagen så får du ingen utdelning. Eh, men om du köper den dagen innan eh, och säljer den på X-dagen då får du ut utdelning då på det här datumet som det står utbetalningsdagen det brukar ofta vara en vecka efter X-dagen så det är det som är skillnaderna Åh oh, jäklar det, det rasslar på så jag, jag får väl lyfta den här grejen som eh, Fia skrev åt mig ni som gnäller på att eh, han inte ser just era frågor förstår ni att han gör det här kostnadsfritt och vi ska vara glada att han gör det här för oss tack så mycket Fia uppskattas verkligen eh, ja jag försöker att svara på så mycket som möjligt. Men jag sitter och kollar på börsen. Eller på, på Avanza, på börsdata. Samtidigt som jag scannar era frågor. Och svarar på dem. Så att det är sjukt svårt för mig att hinna med allting. Jag sa sist att jag hade 500 chattar. Och nu är det 540 stycken. Liksom. Så som sagt, vill man ha ett svar på, på frågan. Så kan man lägga en, en superchat. Och då dyker frågan upp där. Och då prioriterar jag just den då. Så det är så jag gör. Favoritbransch att investera i? Oh, det är en jättebra fråga. Just nu, alltså jag har inget direkt liksom favoritbransch att investera i. Men just nu så är det lite roligt med räntekänsligt tycker jag ändå. Börjar lite bli sugen på bygg faktiskt. Om det är så att vi ser räntesänkningar så kan det gå fort i bygg. Och jag vet väl att det är en del. Är det inte JM som har rekylerat upp en hel del? Eh, ja, 14 procent upp i år. Har ju haft riktigt tufft på börsen. Eh, vad är det de pratar om nu? Är det Bonava eller Bravida? Jag kommer inte ihåg skillnaden på dem. Nej, Bonava är det inte. Bravida kanske det är. Som det har pratats lite om. Har gått tufft och har återhämtat sig en del. Eh, de erbjuder helhetslösningar inom installation och service för större fastigheter. Exakt. Och de här, jag såg faktiskt två pers från Bravida här utanför idag. Eh, lite kul. Eh, ja, nej jag vet faktiskt inte. Jag har inget bra svar på det. Lukas Matsson, jag köper Bear Bull OMX3020 varje dag och tjänar grymma pengar men det är en ganska riskfylld approach. Ja, alltså i en bullmarknad så är det ju. Funkar för dig, kör hårt. Men jag kan svära på att det är en riskfylld approach, precis som du säger. Det är ganska vanligt att man förlorar pengar då. Eh, på det. Eh, eller kan bli till slut. Ja, oh shit, jag ligger efter alltså. Det rasslar på med, med frågor som sagt. Mm. Vad har vi då? Har vi något skoj att svara på? Eh, Bo här, jag har funderat på att börja satsa på fonder. Men jag vet inte hur. Jag har lyssnat på mycket av dina videos som det handlar om. Men ändå skulle det eh, kännas att det, det skulle behövas en push. Okej. Okay. Jag ger dig en läxa. Investera i en fond för en krona. Så har du börjat. Det är det absolut viktigaste. Du kan köpa Avanza Zero för en krona idag. Så här. Jag ska göra så här åt dig nu. Så ska du följa efter mitt steg. Det är inte farligt. Eftersom det var någon som sa att jag hade mycket pengar i portföljen och sådär. Så jag trycker på köp nu. Så och sen väljer mitt konto. Spara cash här. Och här som du ser minsta belopp en krona. Så en krona kan du hitta på gatan. En pant. Tryck på köp. Och sen är köpåren registrerad. Okej. Okay. Och så väntar du en dag. Eh, sen kommer du se att du har köpt en fond för en krona. Och är det så att du är fortfarande orolig för att köpa en fond. Så kör med Lysa till exempel. Som jag har i chatten. Pinnat, pinnat meddelande. Eh, funkar jättebra det med. Eh, så våga bara. Du behöver bara riskera en krona. En krona. Eller en tia. Eller en lapp. känna efter själv. Och sen sätter du upp ett månadssparande bara. Och välj till exempel en sån här gratisfond eller lysa eller någonting. Funkar jättebra. Och stort lycka till. För att du kommer inte ångra dig. Det är ju så att vi är ju ganska högt upp på börsen nu. Det får du tänka på. Så tryck inte in allt du har. Sätt in små pengar Och börja försiktigt bara. Det kommer gå jättebra. Jag lovar dig. Okej, vad har vi mer av för frågor? Oskar Aismo. Tja Marcus vad tycker du om Mycronic? Mycronic. Eh, bra fråga, eh, jag ska spara den där. Eh, Mycronic har jag faktiskt ägt för jätte, jätte, jättelänge sedan eh, och tjänade en hel del pengar på. Eh, sen inser jag ju det här nu att jag skulle inte ha sålt dem. <laughs> för de har ju gått sjukt bra senaste tiden då. Men Mycronic är ett ganska komplicerat företag för den som inte liksom eh, är så insatt i teknik och så. Vad de gör? Ja, laserbaserade mönsterritare. Och det tror jag inte någon förstår vad de gör. Men man kan säga så här, förklarat, de gör maskiner som man kan använda för att till exempel tillverka skärmar till mobiler, eh, Dataskärmar och så vidare. Eh, men jag tror att senaste tiden så har de fått ett uppsving. Det här kan vara ett litet play på AI faktiskt. För att de gör ju då. Till exempel fotomasker, halvledarkretsar och sånt står det då. Som kan eh, få ett litet uppsving tack vare AI-håsen nu. Eh, och det kan vara det som vi ser nu. Eh, men jag har inte grävt i det på länge. Eh, så jag har svårt att eh, förklara varför den har gått så bra. Och sen är väl frågan hur pass bra kan det gå för dem? Men vi ser ändå att deras marginaler är på väg upp. Och det kan ju ha att göra med att de har högre marginal nu då på att Folk behöver köpa de här maskinerna och sånt nu då. Men det är en lite pressad värdering i Micronic 34 i PE. Just nu så lite högt värderat skulle jag väl säga. Men det ligger väl ganska stora förväntningar på bolaget framåt då. Så ingenting som jag köper men intressant ligger på bevakningslistan. Jag skickade min fondportfölj månadssparande på Instagram. Bra, jag kollar på den alldeles strax. Jag ska ta en annan först. Samuel frågade här, vad är den gula grafen om man kollar på en aktie? Är det något man bör ta hänsyn till? Den gula aktien, det är ju din jämförelse. Så i det här fallet så har vi nu en jämförelse mot OMXS30. Och det är ju börsen. Börsen är ju ett snitt av alla aktier. Så när du tittar så här så ser du att ja men, Mycronic har gått bättre än börsen på fem år. Och det är ofta det som folk jämför sig med. Slår jag börsen, alltså slår jag index. Eller inte till exempel. Och gör jag inte det. Då kanske jag bara ska ha indexfonder. Så om vi går in på OMXS30 här uppe. Så är det det här som är den gula linjen som, som vi pratar om då. Eller som du ser här. Det är samma som OMXS30. Och då scrollar du ner lite här på. Så kan du se vad OMXS30 innehåller. Och det är de här företagen. Det är de 30. De mest omsatta aktierna på Stockholmsbörsen. Och det här görs om med löpande mellanrum. Beroende på vilka aktier som är mest omsatta då. Om man bör ta hänsyn till det. Ja det kan man absolut göra om man tittar på till exempel skräpbolag. Som eh, vi tar eh, Anoto. Eh, då kan du kolla på den här grafen. Och så ser du att ja, men den här aktien har gått mycket sämre än börsen. Varför ska jag då köpa den liksom? Eh, och sen måste man ju tänka på att historisk avkastning är aldrig någon garanti för att det kommer vara så eh, framöver liksom. Men just i den här aktien, köp pff, Köp inte den här skiten. Don't do it. Eh, vad var det? Jag skulle kolla på Marcus fondportfölja. Jag ska se om jag kan slanga upp den lite snabbt. Eh, general, där har vi den. Uh, image address. Ska vi se om jag kan få upp den här. Ja, där fick vi upp. Mackans fondportfölj. Och du skrev. Uh, Sparat nu i sex månader. Tankar om fördelning och fonder. Uh, relativt ja, okej. Okay. 50% global. 20% uh, Nej, du har 60% global. Och du har. 35-40% Sverige. Jag tycker det här är en alldeles perfekt fördelning för en nybörjare. Att månadsspara i. Så det här är inga konstigheter alls. Du har en liten övervikt mot global just nu. Det är fine. Global går bra. Men jag tror kanske att det finns mer potential i Sverige på sikt. Men jag tycker att det här är en jättebra mix. Jag ser att du har en liten krydda i AMF småbolag. Riktigt bra Marcus. Du vet du vad? Du ska få en sån här av mig. Det var länge sedan vi fick en ljudeffekt. Mm. Grymt. Snyggt jobbat. Ja, så. Eh, vilken fond rekommenderar du? Jag lägger in 2000 kronor i månaden. Ja, men välj. De här funkar som han har valt här. Jättebra fondportfölj för nybörjare. Eller så väljer du Lisa Som finns i, i, eh, i beskrivningen. Eller i eh, kommentarerna. Eh, pinnat meddelande i chatten heter det. Ja, för fan. Nu har vi kört i två timmar och 12 minuter. Nu börjar jag tröttna här. <laughs> och rösten börjar dö. Tack skriver Marcus. Tack själv. Eh, Filip frågar. Varför går bolag ner motsvarande direktavkastning på X-dagen och inte på utbetalningsdatumet? Nej men Det är ju så för att på X-dagen eh, så är ju bolaget så mindre värt. Eh, så det är på X-dagen som man kan säga att det är liksom då är det klappat och klart att bolaget är skyldiga aktieägarna pengar. Och då är det, det är därför som en aktie faller på exdagen helt enkelt. Eh, för att annars så eh, det är då du har rätt till utdelningen helt enkelt. Så att det är väl därför så de som vill ur aktien eh, efter att de har fått utdelningen säljer ju på exdagen. Eh, eh, och då har ju de rätt till den. Så det, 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 det är därför liksom. Är det fel om man har investerat på olika ställen? Avanza, Nordet, Lysa, olika fonder och aktier? Nej, Carlo, det går jättebra. Det, det går finemang. Eh, Okej, okay. jag tänker så här. Att Zoologic ska dra. Och jag ska dra om en stund. Men eftersom Zoologic ska dra nu. Då passar vi på att lotta ut lite böcker. Eftersom att vi idag har haft tittarekord. Så om ni uppskattar det. Och jag uppskattar det jävligt mycket. 177 likes är vi uppe i. den en av de bättre streamsen. Så tycker jag att vi ska. Vi kör en liten giveaway. Eh, ni får ha lite tålamod med mig. För jag har som sagt inte förberett någonting. Eh, så, så vi löser det. Men Zoologic. Om du ändå måste dra. Eh, du är kung. Tack detsamma. Du är kung. Be sambo ge dig en rejäl whisky. Så rösten kommer tillbaka. Allt gott. Tack så mycket kungen. Vi slår på lite funk och sen så får ni kolla på hur Nasdaq rör sig så länge så hämtar jag lite böcker och ja det går ner det var inte kul att se jag ska fixa lite formulär så länge så då ska vi se vart har vi dem nu då Forms Forms GLE Nähä. Forms Docs, Google Forms där har vi dem Boom tack så mycket för subscriben ni får ha det så roligt i chatten så länge så inför att vi fixar en liten formulär för att vara med och vinna böcker så får ni lyssna på musik <hör> då ska vi se 21 mars hur alla svenskar kan bli miljonärer och sen så giveaway 21 mars sådär responses open link to sheets create new så alldeles strax så kommer en länk i chatten send eh, länk shorten url copy okej okay, var med i chatten nu om ni vill vara med och vinna en bok eh, ska vi se så jag inte trampar på mina sladdar om man är jäkligt snäll så kan man ju då också göra så här. Att man kan eh, tacka mig genom att öppna ett konto på Lisa som ligger i, i chatten. För då får jag eh, tjäna import på de här. Men jag tänker att jag slänger ut tre böcker idag. Och eh, står vinnaren för frakten? Nej för fan Jake. Jag betalar frakten såklart. Um, och är man uh, riktigt sådär att man uh, är snäll av sig så, och uppskattar det jag gör så kan man ju signa upp på ett konto på Lysa så känner jag in frakten <laughs> och böckerna um, nej böckerna fick jag gratis men uh, vi gör så nu då jag lägger en länk i chatten blir sugen på att du länge ska du köra Kent jag ska köra tills uh, vi uh, <laughs> tills uh, vad heter det ska se ut böckerna. är det ränta på frakten skriver Filip ja det är ränta på frakten det är förbannad ränta okej okay, nu ligger en länk i chatten jag tänker att jag ska göra en QR kod vad handlar boken om den handlar om hur du blir miljonär i hängmattan det är jätteenkla tips uh, typ så här står det vi ska se om jag kan göra så här. här ser ni en underbar innehållsförteckning med vad man går igenom så använder du dina miljoner eh, innan du lägger ja. PPM, tjänstepension, sparande, allt möjligt krafts. Så ska vi se. Så nu ska vi se. Länken ligger i chatten och jag ska göra en QR-kod på den där jäkeln. Eh, qr code generator Så jag ska dra upp den här i. tror jag. Så där har vi den bilden kanske kan vi få spara den tror. generating bra ska vi se om det kommer in någon där fick vi en bild och sen så ska vi lägga in den i streamen i live, här har ni en eh, länk så skanna den här koden på skärmen eller eh, klicka på länken i chatten om man vill vinna och Hampus skriver då jag redan har boken skippar jag gå med men lycka till ha. hoppas de når folk som behöver dem tack Hampus vad skönt att du är en ärlig människa Gut. det här är nog din längsta livestream någonsin ja det är nog fan det jag körde ju en som var över tre timmar en gång eh. Och jag var lite förvånad att jag, jag tänkte så här shit jag känner att jag börjar bli pissnödig. Men det har gått bra faktiskt hittills. Um, ja, så vi ska se. Jag ser att en del hoppar ur chatten här nu. Så, um, eller hoppar ur streamen. Så att det verkar vara som att uh, det blir högre chans för er att vinna. 229 pers är inne här nu och vi ska se 27 responses så det är 29 nu det är hög chans att vinna en bok alltså scanna koden eller kolla länken i chatten då om man vill, vill vinna angry fluff förlåt att jag är sen jobbet tvingar den att stanna kvar <laughs> ja synd brorsan skriver 200 likes kungar är ni alltså fan vad nice ni får en sån här riktigt gött Cool. trevligt ändå jag har lyssnat på hela streamen medan jag fyller i sifo snyggt jobbat snyggt eh, låt mig vinna skriva roligt eh, vad tycker du om traton aktien kan du titta ja men jag kan kolla lite snabbt på traton medan vi väntar och så ska vi sätta en timer kanske en countdown timer såklart eh, vad har vi dem då där har vi en countdown men det är inte den jag vill ha eller ska vi köra, jo men det kanske är den och så ska vi sätta den på edit countdown får man någon bakgrund på den här eller? edit background color sådär, nej det blev ingen bakgrund det blev ingen CD för de som är tillräckligt gamla och känner till den memen eh... så Fan, vad stor den var jag ska sätta den på lite mer tid kanske så nu börjar den om ifrån 154 sådär då Så, två minuter får ni på er traton, vad hittar vi på traton? 2 minutes until we win vad händer nu, vad räknar vi ner till två minuter tills giveaway stängs förlåt mig ehm, traton ser bra ut i börsdata ehm, växer med 16% ehm, p e-tal på 7 what det ser ju orimligt billigt ut vad är det jag missar här det är säkert någon som har bättre koll än mig vad är det som har hänt i don't know man I don't know ja, det såg ju inte så tokigt ut alltså, vi har fått bra många frågor på Handelsbankens utdelning idag har du någon krypto? ja det har jag Samplex, koppla av med lite live efter fyra timmars obetalt slavarbete den är skön den är skön okej, okay, skynda er 50 sekunder tills att vi delar ut en bok jag såg att det var någon mer som delade sin, sin portfölj till mig på, på instagram vi får se ifall vi hinner och eh, kolla på den kanske sen men jag borde gå hem och äta middag <laughs> eh, 30 sekunder och jag ser att det är 40 pers som vill vinna en bok tre stycken böcker ska alltså delas ut på 40 pers det är en ganska hög win rate eh, så häng på häng på, det ligger i chatten <laughs> bra komplement till lag. ja men det är väl fonder då i sådana fall eh, skulle jag väl säga mm, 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 mm. noll, det är ju fan slut det är slut, fick vi in några fler eller var det 40 pers ja, jag ger det va? nej jag kollade på fel 50 pers är det <laughs> okej okay. not accepting 50 blank blir det sådär ja 21 pers då ska vi se snyggt folk har flytt, fyllt i sina adresser läckert om man skriver fel adress får man skylla sig själv och nu pausar vi den här musiken och sen så ska vi dra igång en wheel decide. och så ska vi se vi har ett helt gäng här som är med 50 pers ska vi se om alla får plats i den här ja det gör de ju såklart um, uh, paste list har vi där add choices och sen ska vi inte glömma bort apply, Wheel changes. och vi hoppas att den funkar nu jajamän grymt och är ni med nu då spänningen är olidlig skriver profit helt rätt är ni med på ska vi spinna hjulet Pontus Lundkvist hängde med in också tar vi bort QR-koden eftersom att man inte kan signa upp ja, vi börjar och spinna varit med åtta gånger nu typ skriver Emil lycka till alla aldrig vunnit skriver Emil <laughs> okej okay. den som skriver den som skriver lysa nej <laughs> ja, okej, okay. nu säger vi lysa då. skriv lysa eh, i chatten då stannar vi, oh, AW försöker vara lite snabb då med stopp lysa skrev Fredrik Persson boom, larinator congrats nu ska jag bara markera dig för jag glömmer alltid bort det annars larinator grattis till vinsten du har vunnit en sån här bok fint två till Har <går> ett helt gäng här i efterhand. Ja, det var lite efterhand grattis till Larinator okej, okay, vem blir här nästa? Eh, vad ska vi ta nu för ord nu tar vi eh, bitcoin är ordet <går> snabbast på knappen toppen, haha, skriver Larinator grattis igen Alright, bitcoin skrivs AV er. fan, nu har jag en snabb uppkoppling i AV er, alltså Jesper Götbo grattis till vinsten av en miljonärsbok eh, Jesper Götbo ska vi markera han också Jesper Götbo grattis till El Profito vad tar vi för sista orden då tack och hej, tacksam för alla grymma svar ses igen nästa live ja, vi ses om två veckor Filip, ha det bäst och tack för att du tittade <laughs> Solana skriver Daniel ehm, nej, vänta, nej, nej, vänta klick, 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 klick ehm, vad ska vi ta kalvfond nej, <laughs> ehm, vad tar vi nu då vi tar eh, sportlunch med ett ord ingen särskrivning den är lite svårare att skriva snabbt Fredrik Persson var först och det blir Jakob Hansson, congratulations! Grattis till er tre som har vunnit varsin bok. Jag kommer att skicka ut den på posten förmodligen imorgon. Så den kommer väl komma till nästa vecka då i sådana fall. Ja, stort tack till alla som har varit med i dagens livestream. Och kolla vilka snygga lampor jag har satt upp här. Riktiga Star Wars lampor. Mäktigt ju. En till skriver Marcus J. Nu får det vara nog för det tar så jäkla tid alltså. Men nästa live kan vi köra. Påminn mig. Eller i Facebookgruppen. Och var snabba nu och hoppa in på Discord. För jag har väldigt kort tid hem. Då kan man gå in och ställa frågor till mig i röstkanalen After Stream. Så hoppa in på Discord-kanalen. Vi har slagit rekord där med. Över 3000 medlemmar. Finns länk i chatten till Discord-servern. Den är gratis, öppen för alla. Så ses vi i nästa video eller i nästa livestream. Ha det så gött och ja, jag ska väl chilla lite. Hur ser se ifall det är någon som hänger kvar. Hampus, tack för streamen. Ha en fin kväll. Tack detsamma. Vi hörs på Discord. Hoppa in där så hörs vi. Tack så mycket. Ja, nej. nu rullar vi av. Nu ska jag gå hem. <laughs> Hörs på Discord. Tror mig ha ett allvarligt slakt. Ja, ditt svek och kexchoklad. Ja, men det är för att Sportloves inte smular. Det är därför. Det är ju bara därför. Och för att Cloetta äger dem såklart. Ha det gött. Hej!